Hej och varmt välkomna till det här webbinariet om hur kommunikation kan motverka nedskräpning i skyddad natur. Till detta webbinarium har vi bjudit in förvaltare som jobbar med naturreservat och nationalparker. Och fokus kommer vara nedskräpning, kommunikation, naturvägledning och normbildning kring det. Hur kan vi förändra normerna kring detta? Här, man ser en ruta. Ja, stänger den. Bort där, så. Vi kommer att lyfta fram och dela erfarenheter från förvaltare, Håll Sverige Rent och STF. Vi kommer att lära oss från satsningar på naturvärdar och vi kommer att bli inspirerade av en psykolog om olika strategier förvaltare kan jobba med. Vi som håller i detta är SLU, Centrum för naturvägledning, och vi gör det på uppdrag av Naturvårdsverket. Och det ingår i ett arbete som vi gör som handlar om nationalparkernas nya varumärke. Till vissa av webbinarierna så bjuder vi också in de som jobbar med naturreservat, och det här är ett sådant webbinarium. Jag heter Per Sonvik och min kollega heter Katrin Jones Hammarlund. Hej Katrin! God morgon allihopa! Vi tillsammans kommer hålla detta. Dagens webbinarium bygger vidare på två tidiga webbinarier som hölls förra året. Det ena handlade om att förebygga konflikter och öka förståelse för regler i skyddad natur med hjälp av naturvägledning. Och det andra handlade om avfallshantering och var en del av friluftslivets år. Inspelningar från de här och dokumentation finner ni på den där länken som jag har visat här nu. slu.se/npwebinarier. Där finns dokumentation och inspelning. Lite om tekniken för det här webbinariet. Vi spelar in och vi kommer att ha den här inspelningen på en webbsida sen, där det också kommer finnas pdf-versioner av de här presentatörernas presentationer. Jag kommer skicka ett mejl till alla er som är anmälda när det finns material ute på den webbsidan. Om du inte vill synas i inspelningen, då kan du stänga av din kamera. Vi vill att ni stänger av era mikrofoner under presentationerna. Och i chatten så kan ni ställa frågor och reflektioner och dela med er till andra deltagare under hela webbinariet. Vi kommer att skicka ut en kort utvärderingsblankett till er efteråt. Svara gärna på den. Och har ni tekniska problem så föreslår jag att ni som första steg går ur webbinariet och sen testar gå in igen. Eller så mejlar ni min kollega Katrin. Och där ser ni hennes e-postadress. Hon är teknikdrottning på det här webbinariet. Totalt är det 160 personer anmälda till webbinariet. Det är väldigt mycket. Och ni kommer i stort sett från hela landet. Och vi är jätteglada att det är så himla många som har anmält sig. Så välkomna allihop. Och relativt många av er har inte varit på något av våra webbinarier tidigare. Så extra välkomna till er. Vi kommer under webbinariet arbeta med ett dokument på internet som ligger i Google. Och vi kommer använda det för att dela erfarenheter och idéer. Och på sidan, från sidan två och framåt finns det som en lappa där ni kan skriva ert namn och vilken organisation ni tillhör. Katrin, lägg gärna ut den länken i chatten. Så gör gärna det. Klicka på länken i chatten och så skriv gärna namn och organisation på någon ledig lapp. Och vi kan se att det är en ganska stor spridning av er. Jätteroligt. Det här kan vi återkomma till senare och titta på. Jag skulle vilja släppa en liten poll, eller vad man ska kalla det för, en liten undersökning, enkät, där jag skulle vilja be er att
kryssa i de här frågorna. Kryssa i om ni är vilken typ av skyddad natur som ni jobbar med. Och inom vilken organisation som du jobbar. Så kan vi se hur fördelningen är här mellan er deltagare. Jag ser att det rasslar in svar. Oj, oj, oj. Det är väldigt spännande. Jag vet inte om ni ser det, men det är många som har svarat. Jag väntar lite tills det stannar av. Det är alltså, jobbar ni med naturreservat, nationalpark eller inget av det? Och jobbar ni på kommun, länsstyrelse, stiftelse eller annan organisation? Mm. Nu har det stannat av här. Nej, det är några till som svarar. Det dyker upp några nya deltagare också, säger jag. Det är någon som ska få någon sekunder till. Jag stänger av den här. Det här är bara en ungefärlig fördelning er emellan. Så, share results. Då ser vi, ser ni Katrin, svaren? Japp, Katrin nickar. Vi ser att de flesta av er jobbar med naturreservat. Det är 76% och nationalparker är 16%. Och sen är det 19% som jobbar med varken eller. Och de flesta av er kommer från kommuner, en hel del från länsstyrelser och sen är det några få från stiftelser och några ytterligare mindre från annan organisation. Så fick vi lära känna er lite bättre. Och så har vi de här lapparna på dokumentet vi kan också titta på. Sådär. Vi kommer att använda begreppet naturvägledning återkommande på det här webbinariet. Och jag skulle vilja säga några ord om det begreppet, för det är någonting som vi jobbar med, jag och Katrin. Och naturvägledning, det är ett begrepp, ett samlingsbegrepp för många olika typer av metoder. Till exempel guidning, att jobba med skyltar till besökare som beskriver platsen. Audioguider, det kan vara foldrar. Det som sammanfattar, det som är gemensamt för de här verktygen, det är ju att de underlättar för människor att uppleva och också utveckla sin känsla och sin kunskap om den här platsen som den här skylten eller guidningen handlar om. Det kallar vi för naturvägledning sammantaget. Och vi brukar dela upp det i två olika delar. Det ena är det som är där man möter upphovspersonen själv. Vi kallar det för bemannat. Det är oftast guidning. Man möter guiden och man kan ha en interaktion med guiden. Men det andra är obemannat. Det är det som kanske ni sitter och jobbar med. Ni kanske jobbar med skyltar till naturreservat eller nationalparker. Eller planera en guideverksamhet. Då är ni också naturvägledare. Men ni möter inte oftast personen som tar del av den här naturvägledningen. Och ni kan gå in på vår webbsida om ni vill veta mer om naturvägledning på slu.se/cmv/naturvägledning. Och som jag sa, många av er är naturvägledare så som vi ser det. Och vi som jobbar på Centrum för naturvägledning, vi hjälper gärna er på olika sätt. Vi gör det på uppdrag av Naturvårdsverket, för det är oftast en tjänst som vi ger er som inte ni behöver betala någonting för. Vi, Centrum för naturvägledning, vi är en del av Sveriges lantbruksuniversitet. Och vi jobbar både på uppdrag av Naturvårdsverket men också från Havs- och vattenmyndigheten. För vi stöttar ett nätverk i limnisk pedagogik. Vi på Centrum för naturvägledning, vi fungerar som ett kunskapscentrum och en mötesplats för naturvägledning och naturvägledare. Och det vi kan göra för er är att vi kan fungera som rådgivare. Men vi har den här typen av webbinarier, vi har flera olika typer av webbinarier. Vi håller kurser, vi tar fram böcker. Vi har ett nyhetsbrev som ni gärna får prenumerera på. Vi jobbar med omvärldsbevakning och vi nätverkar runt om både i Sverige och i andra länder och för hem den kunskapen och de erfarenheterna till er som vi har kontakt med. Så prenumerera gärna på vårt utskick. Ni ser en QR-kod där som ni kan använda om ni vill. Då kan man skriva i sin adress där om man vill. Och vi har ett
Vi har två typer av nyhetsbrev. Vi har ett som är tematiskt, som är olika tema varje gång. Och sen har vi ett som är mer nyheter. Typ, till exempel, ja, men nu ska vi hålla det här webbinariet och vi ska, nu den här konferensen vi vill tipsa om och så vidare. Totalt är det väl en gång i månaden ungefär som vi har utskick. Och de senaste numren av vårt tematiska utskick, det handlade om klimat. Hur man kan jobba med klimatfrågor på ett bra sätt. Och tidigare har vi haft teman om utvärdering, besökarstudier, hälsa, digitala verktyg. Hur man kan jobba med brukad skog och göra det intressant för besökare. Eller hur man kommunicerar om allemansrätten, LONA, alltså LONA-stöd, LONA-projekt. Hur vi jobbar i de andra nordiska länderna eller natur- och kulturstiga. Det är bara ett axplock av det vi har berättat om i våra nyhetsbrev. Här är programmet för dagen. Vi har den här introduktionen. Vi kommer alldeles strax få reda på lite mer om allemansrätten. Och sen så kommer vi ha en presentation om strategier som förvaltare kan använda för att påverka nedskräpningsbeteenden. Sen kommer vi få höra om erfarenheter kring nedskräpning, bland annat genom satsningen Håll Bohuslän rent. Så nu har vi en paus. Och sen kommer vi få höra om åtgärder för en skräpfri naturupplevelse och om medborgarforskning. Och sen kommer vi få höra om arbete med naturvärdar som på strategiska besöksplatser informerar besökare. Sen kommer vi ha gruppsamtal och jag vill betona att det är ingenting som är läskigt eller som känns liksom att ni måste prestera någonting. Ni kan bara vara med tysta och lyssna, men det är en möjlighet för er att interagera med varandra. Det kommer inte krävas någonting av er egentligen, förutom att ni har en möjlighet att diskutera två frågor som vi föreslår. Och så avslutar vi med lite lärdomar av vad kan vi ta med oss från det här webbinariet. Flera av er har skickat in goda exempel när ni anmält er. Och på sidan 10 och 11 i det här Google-dokumentet som jag vill ha ut en länk till tidigare, som ni gärna får gå in igen, så finns det några, har jag lagt ut alla de där exemplen. Och där kan ni fylla på med fler om ni vill också. Och då har ni också möjlighet att använda och titta på när ni har era gruppsamtal. Gå tillbaka till. Ja, jag skulle vilja nu lämna över till Sanja. Sanja, hon jobbar på Naturvårdsverket på friluftsenheten där med allemansrätten. Och Sanja ska berätta lite för oss om information där och arbetet med allemansrätten. Välkommen Sanja. Hallå, hej Per, tack. Tack för inbjudan att få komma hit och berätta lite kort om allemansrätten. Denna fantastiska möjlighet som vi har att vistas på någon annans mark under förutsättningen att vi inte stör och förstör. Som jag förstår det så är ju fokuset här ganska mycket skyddad natur och allemansrätten gäller även i skyddade områden. Men kan såklart vara begränsad på olika sätt genom de föreskrifter som finns för våra naturreservat och nationalparker. Men allemansrätten är ju, kunskapen om den är ju otroligt viktig. Den kan ju bidra till att vi på ett schysst sätt vistas i naturen. Både att visa respekt gentemot markägare, andra som vistas i naturen, men också självklart mot naturen i sig och de fantastiska värden som finns där. Jag tänkte egentligen bara kort berätta, jag jobbar ju som sagt med allemansrätten på många olika sätt. Och bland annat jobbar jag med kommunikation och information. Och jag tänkte bara göra några korta nedslag på nyheter som kan vara intressanta för er att känna till. Och då ska jag försöka dela min skärm. Så där.
Naturvårdsverket har precis i princip för några veckor sedan blivit klara med uppdatering av sin kommunikationsstrategi om allemansrätten. Naturvårdsverket har sedan 2016 en kommunikationsstrategi. Under det här året har vi uppdaterat den. Och en stor del av arbetet har varit att samla in synpunkter från hela landet i princip. Kommuner och naturvägledare och länsstyrelser. Alla som på olika sätt arbetar med allemansrätten har fått ge inspel och sina tankar på kommunikation. Och vi har ju självklart själva också jobbat med det här och funderat kring hur vi kan utveckla. Och det som vi har tittat lite extra på är bland annat det här med tonalitet. Hur kan vi kommunicera allemansrätten utan att det blir väldigt mycket pekpinnar? Utan att vi på ett lustfyllt sätt kan informera om hur man kan visa hänsyn när man vistas i naturen. Vi har också sett över lite våra budskap och, så, och målgrupper för kommunikation om allemansrätten. Det här är ju Naturvårdsverkets kommunikationsstrategi, men självklart eftersom vi jobbar väldigt mycket tillsammans med er så hoppas vi att ni också kommer finna ett värde i den här kommunikationsstrategin och kunna inspireras av den och titta på den och så. En annan nyhet som är lite äldre är att under våren så lanserade Naturvårdsverket ett nytt stöd gällande vad som gäller när man ska anordna arrangemang i naturen. Det här stödet riktar sig till framförallt arrangörer, både kommersiella och ideella, som på olika sätt planerar för att anordna arrangemang. Men det är också ett stöd till länsstyrelser, kommuner, markägare och nyttjanderättsinnehavare. För stödet försöker väldigt mycket klargöra det här olika relationer som finns mellan arrangören och det allmänna, det vill säga länsstyrelsen framförallt, och arrangören och det enskilda intresset, det vill säga markägaren och nyttjanderättsinnehavaren. Och vi hoppas ju att med det här stödet så blir det också tydligare vad man behöver tänka på som arrangör. När behöver man söka tillstånd och när behöver man ha samråd, tips kring dialog och så vidare. Så den får ni jättegärna gå in och kika på. Under året har vi också skapat en ingång för länsstyrelser och kommuner på sidan om allemansrätten. Så går man in på www.allemansrätten.se så på vänster sida så finns ju olika ingångar. Och där så finns bland annat en ingång som heter vägledning och stöd. Den här ingången riktar sig till er på länsstyrelser och kommuner som arbetar med allemansrätten. Ni, precis som vi, får många frågor. Vad gäller? Hur funkar allemansrätten? Det kan uppstå konflikter och så som ni kan få in samtal kring. Och här är ju tanken att vi försöker ge er stöd i frågor kopplade till allemansrätten. Och där hittar ni också ett stöd med vanliga frågor och svar som vi har sammanställt. De finns också publicerade både under respektive kommun och länsstyrelse. Och det är framförallt tänkt till er då som får frågor. Att ni kan gå in där och läsa och antingen kopiera eller själva skriva ihop ett svar på de frågor ni får in. Och sen har vi sedan ett tag tillbaka även tagit fram, sen tidigare finns det ju texter om allemansrätten i skyddade områden exempelvis, allemansrätten på fjället. Och för inte så länge sedan så tog vi fram även webbtexter om allemansrätten i odlingslandskapet och i skogen. Vad gäller? Vad ska man tänka lite extra på när man vistas i de här olika typerna av landskap? Slutligen vill jag bara också bara tipsa om att vi har försökt att dela upp. Det finns ju väldigt mycket informationsmaterial och därför har vi försökt på vår webbsida underlätta lite grann att klustra ihop det här informationsmaterialet beroende på målgrupp, exempelvis om man jobbar med kommersiell verksamhet eller med utbildning, eller om man bara vill liksom snabbt få en överblick. Vad finns det för informationsmaterial, så finns det en ingång där. Och det är både Naturvårdsverkets informationsmaterial men också
det som exempelvis tas fram i ramen för bidraget som vi betalar ut. Även Centrum för naturvägledning har gjort ett fantastiskt arbete och har en ingång om allemansrätten som man kan gå in. Och sen har vi även Visit Swedens information som vi har gjort i samarbete med dem, som riktar sig till internationella besökare, om det är så att man vill ha den typen av information. Det var väl lite kort vad jag tänkte berätta om allemansrätten. Tack Sanja, jättebra. Ja. Superbra, då har vi en bra grund för de vidare presentationerna och samtalen. Det är väldigt, väldigt bra. Bra information jag har tagit fram. Tack så mycket. Jag ska nu lämna över till Niklas Laninge, som är psykolog, entreprenör och författare. Han hjälper organisationer att använda psykologi och beteendevetenskap för att skapa produkter och tjänster som förändrar beteenden. Välkommen Niklas. Tack så jättemycket Per, och god morgon allihopa. Kul att få prata om dessa viktiga frågor denna morgon. Och vad roligt att så många är här. Deltagarantalet har tickat upp sen tittat senast. Det är jättekul. Maila era kollegor och dela länken under mötet. Så det blir ännu fler. Det är bara skojigt. Jag ska öppna min presentation. Och det gör jag sådär. Och Per, du ser glad ut, så då gissar jag att den syns. Ja, men vad bra. Vad bra. Vad bra. Och jag såg att den som är chattmoderator, det kanske är Per, att han uppmanar er lite att skriva in frågor. Jag hoppas att det gäller mig också Per. Att de får fråga mig också. Saker. Ja, men frågor i chatten. Superbra. Ja, men jättebra. Nej, men precis. För jag ska ge en ganska kort men innehållsrik presentation. Och eftersom jag ofta blir beskylld av att prata för snabbt. Men eftersom jag liksom är vuxen så kan jag inte lära om. Så vill jag bara säga att om det går snabbt så kommer ni få presentationen i efterhand via Per. Och presentationen är också ganska packad med hyperlänkar och referenser. Så om man verkligen tycker att det här är spännande, om man vill veta mer, så kommer det gå att göra vid senare tillfälle. För jag har väldigt mycket jag vill säga och jag har väldigt kort tid. Men jag ska se om jag kan sålla lite bland det viktigaste. För det som är kärnan i det jag gör, Per gav ju en jättefin presentation om mig, det är ju beteendeförändring. Jag är psykolog och har egentligen alltid arbetat med den här typen av storskaliga beteendeinsatser. Så inte beteendeförändring en till en, utan när vi just ska försöka åstadkomma en skalbar insats och förändra många personers beteende genom till exempel kommunikation. Då är det så att man ofta ringer mig och mina kollegor såklart. Jag arbetar ju på ett företag som heter Nordic Behavior Group som jag har varit med och startat. Där vi är psykologer, beteendevetare, sociolog som arbetar med sådana här frågor. Men under det här korta passet så vill jag framförallt försöka förmedla två saker. Och ska jag spoila lite så ska jag säga att det första är det viktigaste. Så om ni snusar bort efter 10 minuter, då är inte det så farligt. För det viktigaste tycker jag som man ska lära sig, det är ju att förstå barriärerna kring de beteenden man vill förändra. Så alla vi här i rummet eller det digitala rummet, vi jobbar ju med beteendeförändring. Och jag skulle säga att nummer två, det här konkreta lösningar, det är såklart viktigt. Men min upplevelse är lite att om man har definierat sitt problem och om man har förstått det, då kommer lösningarna nästan av sig själv. Så jag vill verkligen trycka just på det här med att förstå problemet man vill lösa, snarare än att liksom kopiera lösningar. Jag representerar ju ett fält som heter beteendeinsikter. Så behavioral insights är ett bra sökord för dig som vill förkovra dig. Men det enda du behöver veta är ju att när man arbetar med beteendeinsikter, då jobbar man ju i projekt där beteende är målet. Inte attitydsförändring, inte informationsspridning, inte nöjd kund, sådana där känslosaker, utan när vi vill att folk ska bete sig och att agera annorlunda, då är det beteendeinsikter som ett bra verktyg. Och vi gör det här väldigt mycket med liksom det akademiska arvet. Det är en väldigt rigorös process. Vi försöker vara väldigt datadrivna och evidensbaserade. Och med det menar jag framförallt, vi vill förstå varför uteblir vissa beteenden hos våra besökare, till exempel i våra nationalparker. Och vad vet vi sedan tidigare? Vad finns det för insatser som skulle kunna påverka dem?
Och det sista som är värt att nämna är ju att det här är ett verktyg som kompletterar. Alltså vårat fält kompletterar till exempel kommunikatörers uppdrag, parkförvaltare, de som lägger strategier. Så det kompletterar. Nudging är ju också ett sånt här begrepp som är lite populärt. Och jag ska inte säga så himla mycket om nudging. Men det jag däremot ska lära er är ju att egentligen vara lite ödmjuk inför just en nudge-effekt. Alltså en nudge är ju enligt definitionen liksom en liten förändring av en beslutsyta. För att då göra det citat lättare att göra rätt. Så det här är ett begrepp som började populariseras 2008 när boken Nudge kom. Och nudge är ju precis sånt vi tittar här framför oss. Så vi har två bilder på tre olika slängningskärl. Där man då har försökt förenkla. Göra så att mer pantburkar ska hamna i det här mittersta kärlet. Man gör det genom att sätta upp göra det här lilla runda hålet. Så att ja, det blir lite tydligare och lite svårare att göra fel kanske. Och just i den här studien så ger ju den här nudge väldigt stora effekter. 38% fler pantburkar hamnar i kärlet i mitten när det är runt hål. Och det finns många sådana nudge-studier där man har gjort en liten förändring av beslutsmiljön och fått väldigt stora effekter. Men jag vill verkligen att man inte ska liksom förringa hela beteendevetenskapliga approachen till just nudges. Utan jag vill också verkligen poängtera att generellt när man tittar på genomsnittliga effektstorlekar för nudges så kanske man pratar om 5% beteendeförändring. Sen vill jag ju säga att det är så mycket mer saker vi kan göra än att bara förfina beslutsytor. Alltså beteendevetenskapen ger oss en väldigt fantastisk lins för att förstå de beteenden vi vill förändra. Och väldigt många av de beteenden som ni vill förändra är ju säkert inte så värst nudgebara i det att det är mycket allvarligare barriärer som liksom omger fel beteenden. Så där vill jag bara råda lite i begreppen. Men om man tar det liksom till sin enklaste form så handlar ju allt det här om problemlösning. Vi jobbar med att lösa problem. Och det de flesta problem har gemensamt är att det ofta handlar om att någon ska bete sig annorlunda. Någon ska göra mer av ett visst beteende eller mindre av ett annat beteende. Konsumera sin matsäck i flergångskärl snarare än engångsförpackningar, slänga saker på rätt ställe, sortera, ja, you name it. Så det handlar oftast om beteenden och då måste vi förstå de beteendena innan vi skapar lösningar. 1, 2, 3. Som Einstein sa, har man 20 dagar på sig att lösa ett problem, då lägger man 19 på att liksom definiera och förstå problemet och en dag på att lösa. Tyvärr gör vi ju väldigt ofta tvärtom. Alltså vi lägger liksom all vår tid och energi och budget på att direkt komma på lösningar som vi gärna kör ut, storskaligt till och med. Så vi hoppar över det här förståelsesteget. Gör man det så jobbar man utifrån en princip som jag har döpt till Islagiat-principen. Alltså man gör lösningar because it seemed like a good idea at the time. Och det här är ju liksom väldigt roligt och det kan ge ett sken av att man är effektiv. Men faktum är att det blir ju oftast ineffektivt och resurslöseri. Så jag vill verkligen uppmana alla att bromsa upp och titta på vad är barriärerna kring det här beteendet man vill förändra innan man börjar jobba med kommunikation eller förändrade skyltar och sådär. Och ett exempel på en islagiat tycker jag cyklar ju runt omkring på gator och torg i Stockholm. Och det säger ju att Stockholm Vatten vill uppmana oss att inte slänga våtservetter i toaletten. Det är en jättebra, behjärtansvärd liksom, kommunikationsuppdrag. Men jag tror ändå lite att det här med att ha stora annonstavlor längs liksom, bilvägar och cykelbanor som uppmanar oss att inte mata demonster och våtservetter. Jag tror lite att det är en islagiat. Jag tror att den här prompten inte kommer i rätt sammanhang. Jag tror inte att den har så stor effekt. Så när vi går direkt ifrån att ha ett problem till en lösning, då jobbar vi utifrån islagiat-principen. Så vad ska vi göra istället? Jo, vi ska börja med att göra en beteendediagnos, hörni. Vi ska förstå barriärerna. Och det behöver inte vara så krångligt. Alltså det finns en jättefin modell som hjälper oss att systematiskt förstå barriärerna bakom det beteende vi vill förändra. Vi har vårt beteende i denna modell, det är B1. Och sen har vi COM. Modellen heter COMBI. Och C står för förmåga, capability. Alltså kan våran målgrupp utföra det här beteendet. Motivation, vill de utföra det? Har de en plan att utföra sagda beteenden? Och så sist då opportunity. Har de en miljö som möjliggör för att det här beteendet ska ske?
Och jag ska inte bli så långrandig kring den här modellen, men jag vill verkligen uppmana er att ha med den här linsen nästan igång. Ni ondgör er över något beteende. Åh, gud, varför? Det är ju fullt på parkeringen. Varför ställer de sig i diket och i vägrenen och hej och hå? Då skulle man kunna undersöka det beteendet, parkera fel utifrån, eller kanske snarare beteende man vill se, parkera rätt. Utifrån, har de förmåga? Har de en intention att göra rätt, det vill säga motivation? Och har de en miljö som stödjer det? Och jag ska bara säga en sista sak om KOMB-modellen. Och det är att vi ser att förmåga gör vi det lättare att göra rätt. Och möjligheter. Skapar vi en miljö som främjar rätt beteenden, då kan vår målgrupp bli motiverad. Men att bara jobba på motivation får inga spillövereffekter till de här andra två. Så det är väldigt viktigt att komma ihåg det, att motivation är såklart viktigt. Men om vi bara jobbar på motivation, då blir det fortfarande liksom inte lättare att göra beteendet. Och det finns fortfarande inte fler möjligheter i vår miljö. Så då kan man ju till och med bli lite frustrerad när man bara liksom får motivationshöjande insatser. Och motivationshöjande insatser kan vara liksom argument för varför det är bra att göra en viss sak. Det kan vara incitament. Det kan vara incitament som handlar om att man blir bötfälld om man gör fel. Eller incitament som gör att man blir belönad om man gör rätt. Bara jobba på motivation, då är man inte över hela spelplanen. Och då kan vår målgrupp bli frustrerad. Så, där är lite kort om hur man förstår beteenden man vill förändra. Alltså att ta beteendet och studera det utifrån vilken förmåga målgruppen har att utföra det, vilken motivation de har det, vill de göra beteendet och vilka stöd de har i, vilka möjligheter de har i sin miljö. Och när vi förstår mer barriärerna bakom beteendet vi vill förändra, då har vi ju liksom en bra grogrund för att sluta jobba utifrån Isla-Gyatt-principen. Så istället för att Isla-Gyatta, det vill säga se ett problem, gå direkt till lösning, så ska vi snarare arbeta med någonting som vi kallar för beteendeförändringstekniker. Det är en uppsättning verktyg, byggstenar, som man kan till exempel ha i sin kommunikation, som är designade för att adressera specifika barriärer inom den här KOMB-modellen. Och nu tänkte jag avsluta med att vandra igenom ett par sådana. Och det här är ju de här konkreta verktygen. Men låt mig verkligen vara noga med att säga att ni använder ju till exempel de här verktygen jag tar nu under förmåga. Om ni just ser att det är för svårt för er målgrupp att göra rätt. Alltså om det inte är svårt att göra rätt, då behöver ni inte titta på det här. Så ni ska använda rätt verktyg för rätt typ av barriärer. Det kan jag inte repetera tillräckligt många gånger. Så, vi har två stycken under förmåga. Den första kallar vi för instruera hur beteende utförs. Och det är precis vad det låter som. En konkret instruktion om vad man ska göra och i vilken situation. Det kan till exempel se ut så här. Vi gjorde den för, nu ska vi se, 2021, sommaren 2021 eller våren 2021 så arbetar vi med Höganäs kommun. Och det var ju kul att det var representanter från Kullaberg här. Vacker destination. I Mölle så har ju den byn drabbats av vattenbrist flera år i rad. Och för att råda bot på det så hittade vi tillsammans med kommunikationsavdelningen ett intressant beteende hos sommargäster som vi ville öka. Och det var nämligen att man ska fylla på sin pool i etapper. För då blir ju förvisso den totala vattenförbrukningen densamma. Men belastningen plattas ut. Lite som vi håller på nu med el. När vi vill liksom platta ut elkonsumtionen över dygnet. Så fyll på i poolen i etapper. Och en sak som vi lärde oss var ju att det var ju ingen poolägare som kände till det beteendet. Så då gjordes det kommunikationsinsatser, annonser, inlägg i sociala medier. Där man då tydligt uppmanade poolägare att fylla på sin pool i etapper. Ett inlägg som fick mycket spridning. Och när vi tittade på datan i slutet av sommaren så kunde vi konstatera två saker. 1. Det blev ingen vattenbrist. 2. Det gick åt lika mycket vatten som tidigare. Och just det, 3 saker. Vattenförbrukningen hade plattats ut. Så instruera hur beteende utförs. Den andra som jobbar på förmåga, den kallar vi för information om konsekvenser. Och det är just när vi ser att målgruppen inte förstår varför de ska göra ett visst beteende. Alltså förstår konsekvenserna av det. Så här har vi ett exempel där vi jobbar med förpacknings- och tidningsinsamlingen och vill jobba med det stora nedskräpningsproblemet runt omkring deras stationer.
Så då testade vi vid 3 stationer. Totalt hade vi 14 sådana här förpackningsstationer att jobba med. Och 3 av dem utrustades med det här budskapet. Alltså en uppmaning om att snälla, skräpa inte ner, för det kostar oss som återvinner 150 miljoner kronor varje år. Jämför med städarnas arbetsbörda för de här stationerna med de stationer som såg ut som vanligt under den här perioden, så minskade arbetsbördan med 17,6%. Så det är alltså framme vid containrarna som vi gör det här. Vi tittar på brist på möjligheter. Här har jag 2 tekniker. Och de är lika självinstruerande som de tidigare. Den första kallar vi för addera prompts. Och prompts är nästan alltid liksom ett inslag i allt vi gör. Och en prompt kan man säga är liksom en vältajmad signal som talar om för användaren att nu ska du bete dig så här. Här har vi till exempel, återigen ett exempel från Höganäs kommun som vill få förvaltningsanställda inom kommunen att faktiskt göra lite sådana här elspararbeteenden. Så därför har man satt upp de här prompterna runt omkring på de olika förvaltningarna. Istället för att till exempel skriva om det på intranätet som vissa myndigheter har gjort. Det är en dåligt tajmad prompt. Det här är en väl tajmad. Här har vi en ganska spännande studie som kom för några år sedan. Det handlar om nedskräpning på en textilfabrik i Kina. Där man just ville minska antalet tygspillbitar som hamnade på golvet. Att de här tillskärna slängde det på golvet. Och det man fann var ju här att en vältajmad prompt på golvet som var det här lilla guldmyntet. Det är tydligen en tursymbol i den regionen i Kina. Det minskade nedskräpningen på golvet med 20%. För att alltså tillskärna inte ville täcka över det myntet. Så det här var hypotesen, och hypotesen visade sig stämma i ett experiment. Man kan också jobba om man liksom vill vara lite mer, ska man säga, lite mer ingripande i sina insatser. Och det krävs ju ibland, inte minst när det gäller nedskräpning. Vi vet ju att ju fler kärl, desto mindre nedskräpning, även om det är dyrt. Så det finns en teknik som vi kallar för förändra den fysiska miljön. Och jag vet att Håll Sverige Rent kommer säkert nämna någonting om påsholken. Så jag ska inte gå in på den, det är den fina studien. Men vi ser ju också att vi har förändrat den fysiska miljön när det gäller våra elsparkcyklar runt omkring i våra städer. Där man faktiskt skapar en litet parkeringsbås för dem. För att just minska felparkerandet. Och som sista teknik, jag har bara en på motivation. För motivation är det minst viktiga. Men där har vi sett jättefina resultat. Om man då kan få folk att faktiskt åta sig att bete sig rätt. Så det här är bara en av många åtagande studier. Den här utspelar sig på ett hotell. Där då vissa gäster när man checkar in får frågan om de vill åta sig hotellets miljöprogram. Som bland annat innebär att man ska återanvända sina handdukar. Man ska släcka efter sig. Man blir till och med uppmanad att bära en liten pin under sin vistelse. Den ni ser här. Och det man ser är att de som faktiskt fick den här frågan. Och valde att åta sig. Att minska då sitt klimatavtryck under vistelsen. Där var det faktiskt 40. De var 40% mer benägna. Häng upp handdukar. Man såg också effekter på hur mycket energi de använde i sina rum. Man var mer mån om att släcka. Så åtagande kan vara en sån där motivationshöjande insats. Som sagt, det går snabbt när man har roligt. Vill man veta mer kan man till exempel prenumerera på mitt nyhetsbrev. Men det viktigaste man ska komma ihåg är att 1. Alla ni arbetar med beteendebaserade utmaningar. Och gör vi det, då är det mest viktiga i att förstå dem. Att ha en robust modell som hjälper oss att systematiskt förstå varför de här beteenden vi vill se inte blir av. Och när vi förstår, då kan vi börja titta på lösningar. Och de lösningarna ska utgå ifrån relevanta beteendeförändringstekniker. Så med det sagt så är mina 20 minuter över, eller hur Per? Ja, tack så mycket. Vi har en fråga här. Har vi, ska se här. Det är en fråga om hur man får bilister att inte kasta ut saker genom sidorutan för att städa sin bil. Hur kan beteendet förändras? Vägdiken även i skyddade natur är en trist syn. Jag vill inte sitta här och islagjatta efter jag precis har sagt att man inte ska islagjatta. Men ett svar är ju, vi tittade för några år sedan, jobbade jag med engångsmuggar.
och tittade på vilka som konsumerar engångskaffemuggar. Och en väldigt stor del är ju yrkeschaufförer som köper kaffe i engångsmuggar vid bensinmackar. Så jag skulle nog börja med att undersöka kanske yrkeschaufförer och förstå lite mer om barriärerna kring liksom beteenden kopplade till det nedskräpet med mat de konsumerar i bilen. Sen har jag ju faktiskt också sett en väldigt fin insats från Tennessee där man just jobbade med information om konsekvenser, där man hade kampanjer som just informerade om att städning av våra väggrenar kostar delstaten 10 miljoner dollar per år. Och där använder man till och med liksom kändisar som budskapsbärare i den kampanjen. Och vad jag hört var den väldigt effektiv. Men karbonkopiera inte en sån, för då islagjättar ni. Men att informera om vad det beteendet kostar, det kan finnas någonting där också. Ja, precis. Ja, men tack så mycket, Niklas. Det kom också en kommentar här från Susanna i Värmland om att de som åtog sig uppdraget på hotellet kanske redan var motiverade. Det är också en aspekt som man kan ta hänsyn till. Ja, men både och. Men eftersom det ändå var liksom randomiserat vilka som fick frågor, så skulle jag ändå säga att det fanns nog motiverade personer även i liksom kontrollgruppen. Men som inte kanske agerade på sin miljömotivation då. Eftersom det ändå står skillnaden. Så absolut. Men det var inte just frågan: ställ dig här om du är sugen på ett miljöåtagande. Utan det var just ett experiment där man randomiserade. Så det är värt att nämna. Det har kommit flera frågor här. Du får gärna svara i chatten, Niklas. Du kan gå in i chatten och svara på det. Så ska vi lämna över till nästa presentatör. Så stäng gärna ner din... Så där, nu ska vi se. Där ja. Tack så mycket, Niklas. Jättebra. Då ska jag lämna över till Linus och Kim från Västkuststiftelsen. Linus jobbar där som vd och Kim som kommunikatör, bland annat med satsningen Håll Bohuslän rent. Och ni kommer att berätta om era erfarenheter kring nedskräpning, bland annat genom den här satsningen. Välkomna! Tack så mycket! Tack så jättemycket! Ska vi börja med det här svåra och få till att vi får visa vår presentation. Men vi tror vi alldeles strax är där. Ja, och så ska vi se. Och så gör vi så. Ja, yes. Och kör igång då. Du har ju redan presenterat oss, vi behöver inte säga mer. Jag tror ni förstår vem som är Linus och vem som är Kim, så vi kör på. Och Västkuststiftelsen kan man säga har funnits i ungefär 60 år och jobbar med att bevara och tillgängliggöra den västsvenska naturen. Och man kan väl säga att vi gör det på tre olika sätt framför allt. Vi är en ganska liten organisation, ungefär 35 personer, men vi jobbar med förvaltning av ungefär 290 naturreservat på uppdrag av länsstyrelserna i Halland och Västra Götaland. Vi jobbar med strandstädning på uppdrag av Naturvårdsverket ihop med 11 kustkommuner. Och vi jobbar med skärgårdsenhållning, alltså toaletter ute längs kusten och sophantering där för egentligen också för Västra Götalandsregionen. Och sen så har vi ett uppdrag från Västra Götalandsregionen där vi jobbar med att samordna cykel- och vandringsleder i parti och minut. Och vi tänkte börja den här presentationen. Vi kan säga så här också att jag har fått uppgiften att problematisera och komma med ett dåligt exempel. Och sen så ska Kim komma med ett bra exempel sen efteråt. Så vi börjar i den änden och säger att är det här med nedskräpning ens ett problem i naturen? Vi förvaltar som sagt 290 naturreservat. Och jag skulle nog påstå att i 280 av dem är det inte ett problem överhuvudtaget. Kanske att det var lite värre under pandemin. Men skräpmängden växte ju inte alls på samma sätt som antalet besökare. Vi lägger egentligen inte jättemycket tid på skräp. Så är frågan, är det här ens ett problem? När det faktiskt knappt finns ett enda litet papper i ganska många områden. Och visst är det så att i tätortsnära reservat så kan det ibland vara sådana här problem. Men är det bara ett symptom på att det är mycket människor som rör sig där? Eller är det liksom någonting annat?
Och jag tycker också man måste tänka lite grann här att det är en väldigt stor skillnad på de kastade tomburkarna vid den fina eldstaden vid sjön. Och det där lilla plastklämman till brödpåsen till utflyktsmackan som någon har tappat och bara missat. Det är väldigt lätt att ha förståelse för det ena, men väldigt svårt att ha förståelse för det andra. Så att, ja, är det här ens ett problem? Och det har vi tänkt på en hel del. Och bland en sak var just då att vi tänkte, behöver vi hålla på med sophantering och liknande saker? Och nu kommer vi till det dåliga exemplet. Och det här har kanske någon som hört redan tidigare, för jag har pratat om det här vid ett annat tillfälle. Jag tror det var på det seminariet som var i maj förra året. Men i varje fall så är det så här att Västkuststiftelsen förvaltar ett reservat i Halland, i Kungsbacka kommun, Valdasandö. Det är ett fint reservat, mycket värdefull natur, höga naturvärden, och samtidigt är det också en oerhört populär badplats. Och vid det här så hade vi då en toalett och vi hade också några soptunnor. Men de här soptunnorna, de blev ständigt överfulla på bra dagar. Sjöfåglar lyckades liksom ta sig in i dem och spred skräp på en massa olika ställen. Och vi hade liksom någon slags grundläggande filosofi om att om man är ett naturreservat, då tar man med sig skräpet hem. Alltså liksom någon slags det här, leave nothing but footprints. Och i varje fall så blev svaret ganska enkelt för oss. Vi tar bort sopkärlen och vi ersätter dem med den här skylten. Och nu får vi väl använda det här begreppet som Niklas introducerade. It seemed like a good idea at the time. För om man tänker efter lite grann, så det som hände efteråt här, det var ju att vi fick arga telefonsamtal från besökare från Kungsbacka kommun. Vi fick hämndaktioner. Folk la sopor demonstrativt där soptunnorna hade stått. Och de la sopor hos den lokala båtklubben. Och det blev liksom överlag så här att folk ringde in till Kungsbacka-posten och Hallands Nyheter och sa att det här är ju riktigt, riktigt illa som vi gör. Och om man tänker efter lite grann så på det som vi förmedlade, så sa vi egentligen så här: vi har gjort det sämre för dig, och så tänker vi att när vi har berättat det för dig så vill du säkert göra lite mer än vad du gjorde innan. Och till och med de personer som aldrig hade varit där innan kan faktiskt känna en liten besvikelse så där. Åh nej, de har tagit bort soptunnorna. Och dessutom när vi gjorde detta så berättade vi inte det här för andra runt omkring oss. Den lokala båtklubben blev tagen på sängen när folk kom och slängde saker i deras container. Kommunen som till viss del är med och driver badplatsen visste inte om det. Det här blev liksom inte bra. Och när vi då blev uppringda av en journalist så hade vi faktiskt första chansen att egentligen förklara vad vi ville. Ja, men det här var inte alls för att spara pengar, utan det var ju själva verket för vi hade en god tanke om att det här skulle bli bättre. Och som tur var så fick vi prata med en väldigt så här välvillig journalist som faktiskt skrev en bra och förklarande artikel. Och det gjorde att det började bli lite bättre. Och över tid sen, så det som hände sen var ju att ja, efter ett tag så slutade de här hämndaktionerna. Folk var inte lika arga längre, de vande sig. Och till slut så blev ju det här beteendet förändrat. Och vi har ju tagit bort skyltarna såklart. Men det finns ju väldigt mycket här som vi hade kunnat göra annorlunda. Vi hade kunnat haft ett annat anslag, en ingång i detta. Vi hade kunnat fokusera på den positiva insatsen istället för liksom den negativa. Nu blev det snarare, det mesta fokuset blev ju på att det finns ingen soptunna. Vi hade kunnat haft fokus istället på tänk vad vi kunnat få till någonting i naturen. Vi hade kunnat förstå våra besökare bättre, för vi var inte riktigt beredda på all den här ilskan som kom. Och vi kanske borde ha erbjudit ett alternativ som gjort det lättare att göra detta i form av en påsolk eller liknande som Håll Sverige Rent förhoppningsvis ska prata om senare. Och vi kanske kunde koppla den här förändringen till något positivt. Vi kanske borde ha varit på plats den första tiden och liksom gjort, ja, skapat en trevligare stämning kring detta. Så det fanns mycket som vi hade kunnat göra bättre.
Och om vi då, från det så tänker vi så här, vi har ju då ett annat uppdrag. Ett uppdrag som handlar om att det varje år flyter i land oerhörda mängder skräp som kommer in via havsströmmar från egentligen hela Europa och landar på Bohusläns stränder. Vi har också ett system med sophantering på nästan ett hundratal toaletter i skärgården. Och vi började fundera lite grann, till att börja med ska jag faktiskt säga, på sophanteringen vid de här toaletterna. Ska vi åka omkring och samla upp båtfolks sopor? Är det ett bra och hållbart sätt att jobba? Och då började det födas en idé som sedermera, ska jag säga, blev detta. Håll Bohuslän rent, och som ni ser på symbolen så samarbetar vi med åtminstone en organisation till, men det ska Kim berätta mer om. Och i varje fall så var det helt enkelt så. Vi började fundera kring detta med sophantering. Nu visste vi att det är ingen bra idé att bara ta bort dem och sätta upp en skylt. Fixa det själv. Dessutom så infrastrukturen för att slänga sopor för båtfolk i Bohuslän ganska dålig på många ställen. Så det hade inte funkat. Folk hade börjat dumpa sopor i havet eller för den delen lägga dem i toaletterna istället. Så vi började prata med folk runt omkring oss. Vi pratade med kommuner, vi pratade med de som jobbar med besöksnäring. Och det här kopplade ganska bra in med en stor satsning som Turistrådet Västsverige har som heter Hållbarhetsklivet, som handlar om att hur kan vi göra besöksnäring mera hållbar? Och nu ska då Kim få glädjen att berätta om det här goda exemplet istället. Ja, precis. Ja, håll Bohuslän rent. Här ser ni det syftet som är med det som vi egentligen inte vill kalla för ett projekt, utan snarare ett samarbete eller ett initiativ. Ett projekt är ju som bekant någonting som tar slut efter ett tag, men det här tänker vi är någonting långsiktigt. Så syftet med håll Bohuslän rent är ju delvis det som Linus precis pratade om, det här med hur kan vi liksom minska antalet soptransporter i skärgården för att det liksom i längden blir mer hållbara i stort. Sen är det ju lite bredare än så. Vi vill ju också minska nedskräpning i hela Bohuslän. Och sen också att motivera människor att ta hand om sitt eget skräp. Genom att liksom pusha och lyfta initiativ och vara lite uppmuntrande och så. Så det är syftet med initiativet Håll Bohuslän rent. Och då kan man fråga sig vilka vi är som ingår i det här samarbetet då. Jo, det är ju vi, Västkuststiftelsen, Turistrådet Västsverige, det är Håll Sverige rent och Bohusläns kommuner genom ett nätverk som heter Ett enat Bohuslän. Och det här skulle jag säga är den stora styrkan med det här initiativet Håll Bohuslän rent. Vi kommer från så olika perspektiv men förenas ändå i samma syfte. Vi från vårt håll som kan mycket om strandstädning och skärgårdsrenhållning, Turistrådet Västsverige med sin kunskap om turism och besöksnäring, Håll Sverige rent med sitt liksom nationella perspektiv och hög igenkänning och stor kunskap när det gäller nedskräpning generellt. Och sen såklart då Bohusläns kommuner som har den närmsta kontakten med medborgarna faktiskt. Så där ligger en stor styrka i det här initiativet Håll Bohuslän rent. Och det borgar för en väldigt kraftfull möjlighet att kunna kommunicera på olika arenor. Vi lanserade det här initiativet innan sommaren 2022. Och eftersom att det är ett långsiktigt initiativ så började vi liksom lite lugnt och smått och pilotade lite grann. Så bland annat så satte vi ihop en webbplats som ligger på Turistrådet Västsveriges domän. Där vi delar olika initiativ och tips och berättar om hur man kan hjälpas åt på allra bästa sätt för att hålla Bohuslän rent. Vi såg också till att distribuera strandstädarkit till alla, eller så många som möjligt, turistbyråer som ligger i Bohuslän. För att man som till exempel familj som semestrar på Bohuskusten ska kunna komma dit och hämta ett strandstädarkit och själv gå och strandstäda.
Men vi gjorde också så att vi satte upp skyltar med hjälp av då Håll Bohus, eller Håll Sverige rent. Ni ser att det är deras liksom grafiska uttryck här. Det är en hög igenkänning på det och det är väldigt, väldigt värdefullt, känner vi. Så den som ni ser till vänster där, den har ju egentligen nästan samma mening som den skylten som du pratade om, Linus. Men kanske lite mer vänligt tilltal. Inte så mycket förbud utan snarare uppmuntran. Så den har suttit lite grann överallt i Bohuslän, medan den längst till höger som uppmanar med liksom att berätta varför man ska liksom, kanske inte slänga allt sitt skräp i våra sopmajor, som vi har kallat det för, i skärgården. Och det, där kommer väl till det lite grann som Niklas pratade om, det här med beteendeförändring. Alltså, det blir så konstigt, det står ett ställe man kan slänga sopor, men man ska inte slänga sopor där, helst. Och där är det ju det som är det komplexa i den här beteendeförändringen, just när det gäller Håll Bohuslän rent. Men det vi gjorde var ju också då att vi plotade i Strömstads gästhamn. Att vi utökade och förtydligade, eller Strömstad gjorde det då, kommunen, återvinningen i gästhamnen. Så att vi uppmanar alla båtgäster att, men du, släng inte dina sopor här, utan åk in till Strömstads gästhamn. Där finns det återvinning så du kan återvinna din förpackningar istället. Så där är några bitar som vi har gjort. Och framåt så kommer vi utöka lite grann. Vi har bland annat börjat placera ut påsholkar längs med Bohusleden som kommer ifrån Håll Sverige rent, så att man själv kan plocka en påse och plocka skräp när man är ute och vandrar. Vi har börjat starta upp ett samarbete med Gästhamnsguiden för att kunna liksom visa upp eller trycka på de ställena, de gästhamnar där det finns bättre återvinningsmöjligheter, så att det finns fler förutom Strömstad då, där man kan åka och återvinna. Så det är lite sådana bitar som vi jobbar på, som vi kommer lansera här längre fram. Men en annan sak då som känns otroligt viktigt, det är att redan innan våra båtturister kommer till Bohuslän, att ge dem tips på hur kan du packa din båt på smartast sätt. Ta inte med dig förpackningarna, lämna dem hemma, häll saker i burkar eller på andra liksom lådor och sådär. Så behöver du inte stå ut med problemet med dessa förpackningar och åka in och återvinna dem. Så det kommer vara lite kampanjer i sociala medier och sådär kring det. Och hur går det då? Ja, det enkla svaret är, det är svårt att säga. Det är ett ganska långt, det är liksom långsiktigt initiativ det här. Och när vi tittar på om det har gett någon effekt med den ökade återvinningen i Strömstads gästhamn, vi pratar med personalen då som har hanterat då de här soporna i sopmajorna, så säger de att ja, alltså, det har ju inte blivit mindre sopor i sopmajorna, men det har inte heller blivit mer. Så att det är både, ja, oklart om det är bra eller dåligt. Men vi tror också att det handlar om att vi har börjat lite smart för att testa, och sen kommer vi utöka, så vi är väldigt hoppfulla om att det kommer ge större effekt. Och så jobbar vi ju på så många olika håll också. Ja, så står det till med det. Jag tror att jag slutar där. Tack så mycket, Linus och Kim. Det har kommit en fråga. Det var om, är syftet att båtfolket ska ta hand om sina egna sopor och ta med sig hem? Du nämnde ju lite grann om det. Hur gör båtfolket med soporna när de är ute och seglar under flera veckor? Ja, alltså det är nog olika, tror jag. Alltså vissa tar nog med sig liksom det till gästhamnar och försöker gå i land och återvinna och sådär. Men det vi kan se vid våra sopmajor, det är ju att det blir ju ett högre tryck på dem under sommarhalvåret. Framförallt så blir det väldigt mycket glas, vad jag har förstått, som ställs utanför de här sopmajorna. Så att det är olika, men jag tror att det krävs att man lyfter det här och att man förstår att det finns ett problem med det och att man har ett ansvar som turist. Finns det någon ytterligare fråga
till Kim och Linus. Så jag vill bara ställa den i chatten. Vi ska ha en paus. Så ni får sträcka på benen lite grann. Ni kanske vill gå och hämta lite kaffe eller ja, ta en teknisk paus. Vi börjar igen 10.40. Så 10 minuters bensträcka paus. Så ses vi igen. Välkommen åt då. Då kör vi igång. Välkomna tillbaka från pausen. Nu ska Anna En från Håll Sverige Rent och Daniel Skog från STF berätta om erfarenheter från åtgärder för en skräpfri naturupplevelse, bland annat vid Kebnekaise, och också lite om medborgarforskning i naturen. Och Anna har rollen på Håll Sverige Rent som sakkunnig kring området natur, och Daniel är hållbarhetsansvarig på Svenska Turistföreningen. Jag lämnar över till er. Välkomna. Tack så jättemycket. Superkul att vara här. Daniel Skog heter jag som sagt var från Svenska Turistföreningen, och vi ska prata lite om hur vi har samarbetat Håll Sverige Rent och Svenska Turistföreningen för att minska skräpet i naturen. Anna, vill du säga hej till publiken också? Yes, nu hör inte vi dig riktigt ordentligt tror jag faktiskt, men det kanske det finns möjlighet att ordna till under tiden som jag inleder då. För jag har nämligen... Hörs jag nu? Hörs jag. Hej Anna! Ja. Jag tror jag hade glömt mitt fina headset. Hej, Anna Ehn, Håll Sverige Rent. Som sagt, jobbat med nedskräpning i natur under ganska många år. Och Daniel och jag har jobbat med det här då, med fjällen speciellt. Så kör på du Daniel. Toppen. Men då tar jag inleder och sen kommer vi lämna över till Anna efterhand där. Jag tänkte att jag skulle berätta lite om vad vi från Svenska Turistföreningen har upplevt när det gäller just fjäll och nedskräpning. Tyvärr så såg vi en del sådana här scener under inledningen av pandemin. Den här bilden är från toppstugan i Kebnekaise. Där ett nödrum är det helt enkelt som man kan söka skydd för om man blir överraskad av dåligt väder. Men tyvärr så blev det mer och mer en soptipp av det här. Och den som har skarpa glasögonen på sig kan se att det redan satt lite små skyltar I leave nothing but footprints redan då uppe på väggarna. För vi har nämligen jobbat tillsammans med Håll Sverige Rent i ganska många år. Jag tror det var 2013 eller något. Vi gjorde första gemensamma insatsen och sen så har det rullat på under året. Men 2020 såg vi tyvärr en negativ lokal utveckling just runt Kebnekaise, där vi kände att här måste vi faktiskt ryta ifrån. Här måste vi göra någonting. Så för ovanlighetens skull så gick vi faktiskt ut till media också, vilket gjorde att de här bilderna spreds och vi hade ett antal hundratals pressklipp kring det här som gjorde att den här frågan verkligen kom upp på agendan. Men det vi ville göra var ju såklart insatser som vi trodde kunde leda till minskad nedskräpning och där vi kunde minska den här problematiken och skapa en positiv norm. Så här lanserade vi ett litet paket kan man säga tillsammans med Håll Sverige Rent med ett antal olika insatser som vi valde att gå in med här, bland annat vid Kebnekaise. Bland annat så satte vi upp skräpholkar, påsholkar, där vi har fått höra talas om refereras till här under förmiddagen från olika talarna. Och det uppmaningen är ju helt enkelt att se till att det finns tillgång till skräppåsar på de platser där skräpet kan uppstå. Och vårt tips har ju varit det som vi också har fått från Håll Sverige Rent och som vi verkligen kan instämma i. Att sätt dem inte inne i en byggnad eller där man precis håller på att packa om eller sådana saker. Utan sätt dem en bit in på vandringsleden så man möter dem en bit in i naturen. När det handlar om påsholkar i natur så har de allra bäst effekt. Och blir inte extra packpåsar utan blir en bra påminnelse till om att plocka skräp. För som vi kan se på den andra bilden så är det också många vandrare som har valt att plocka upp andra skräp när de går på sin vandring ute i fjällen. Och det här har en enormt positiv effekt. För när vi kan få bort första skräpet, det är då vi skapar en riktigt skräpfri natur. För skräp föder skräp. Men kan vi bli av med det första skräpet så blir vi också av med det andra och tredje skräpet, är vår erfarenhet. Så när vi väl kan få bort första skräpet snabbt så leder det jätteofta till en otroligt positiv förbättring. Sådana här gröna återanvändbara skräppåsar är också något som jag har jobbat med tillsammans med Håll Sverige Rent och delat ut bland annat när vi har fjällintroduktionsprogram inom det som vi kallar för fjällluffan och delar ut till gäster så att det ska bli också en naturlig del av hur man beter sig när man vandrar i fjällen.
Och sen slutligen så har vi haft möjligheten, tack vare naturbonusen från Naturkompaniet och Håll Sverige Rent, att också bjuda på skräpfika. Det vill säga att den som har valt att plocka skräp på sin vandring, plocka upp efter andra, har också fått en kaffe som tack för hjälpen när de sedan har kunnat visa upp den när de kommer fram till fjällstationen. Och det här är också någonting som har gett en väldigt positiv effekt. Men det vi gjorde parallellt med det här, jobbade med ett antal både normerande men också tips i kommunikation. Håll Sverige Rent tog fram ett antal jättebra tipsfilmer som finns på deras webb också, med tips för en skräpfri upplevelse, tips om hur du går på toa i naturen, tips om hur du packar skräpfritt. Och vi jobbade mycket med förebyggande kommunikation där det gick ut den här typen av sociala mediebudskap, tipsfilmer, sociala medier, annonser som vi jobbade med att under försäsong, innan människor är på väg ut på vandringen, men när man planerar sin vandring, när man kanske gör inköpen. Ett år annonserade vi, det här året annonserade vi också SJ ombord på tågen, på brickborden, när man sitter och kanske funderar på inför sin kommande vandring, hur ska jag tänka kring det här? Och genom att få de här tipsen redan innan jag har gjort inköpen, eller allra helst i samband med inköpen och planeringen inför vandringen, så kan vi verkligen nå fram till där det är möjligt att påverka beteendet. När vi väl står ute på plats med en felaktig packning som orsakar mycket skräp, då är det för sent att reducera mängden skräp. Då handlar det mer att ta hand om det. Så det här tycker jag var jätteintressant. Och jobbade bland annat med geografisk targeting och försökte nå stora bytespunkter där vi kunde nå vandrare när de planerade sin vandring. De här punktinsatserna som vi gjorde till Kebnekaise, de gav jättebra effekt. Och redan år 2021 så såg vi att vi hade en dramatisk minskning i nedskräpningen runt Kebnekaise. Och det här tillfälliga problemet som vi såg runt Kebnekaise upphörde mer eller mindre. Nu har vi sammanställt 2022 års mätningar och vi kan se en liten uppgång igen, men det handlar om att vi har landat på en mycket bättre nivå, en mycket mer normal nivå, där vi kommer, tack vare många besökare, alltid se någon form av nedskräpning. Och jag tyckte Linus från Västkuststiftelsen uttryckte det bra tidigare här, just att där det rör sig människor kommer alltid finnas någon form av skräp. Men det är också som så att generellt är inte den svenska naturen skräpig, utan den är generellt ren. Och det är så det ska få förbli. Och det är precis den upplevelse vi har även i fjällkedjan, där vi har mycket uppmärksamhet. Att vi ser faktiskt att det är generellt inte skräpigt, utan det är generellt väldigt lite skräp. Och det är det som är så häftigt att se. Och då är frågan, är det här bara en killgissning att det är lite skräp? Nej, tack vare samarbetet med Håll Sverige Rent så har vi från STF gjort skräpmätningar under ett ganska så långt antal år nu, särskilt i Jämtlandsfjällen. Det här har vi längsta mätserien sedan 2017 som är från Storulvån i Jämtland. Kebnekaise har vi lite kortare mätserie, men den påminner lite den också kan jag säga. Den här mätserien kan ni ju se att i början inledningsvis 2017-2018 så såg vi faktiskt en del skräp ut med den vandringsled som vi har valt att provmäta 3 gånger per sommar. Och då mäter vi samma ledsträcka, 1 kilometer led varje år, återkommande med en standardiserad metodik som Håll Sverige Rent var. Och det vi kunde se här var att när vi gick in med insatser i Jämtland, vilket vi gjorde redan före pandemin som ni kan se, så hade vi väldigt positiv utveckling mellan 2018 och 2020. Vilket innebär att riktiga pandemisommaren 2020, när vi hade väldigt mycket besökare, så hade vi ändå inte mycket nedskräpning i det här området i Jämtlandsfjällen. Och det här är ju fantastiskt härligt att se, tycker jag. Och också hur vi har kunnat hålla den här positiva utvecklingen som nu ligger kvar fram till 2022. Och när jag pratar med vår personal som jobbar i området, som är ute och gör de här skräpmätningarna för Svenska Turistföreningen, så säger de att deras upplevelse är mycket att de ytterst få skräp som finns, de hamnar med mer misstag. Man upplever inte det som medveten nedskräpning, och därför så blir det ännu viktigare då att hitta mekanismer där vi kan få bort det första skräpet, så att vi ser till att det inte anrikas och blir ett andra och tredje, och att det inte skapas en norm av att det är skräpigt, utan skapas en norm av att det är skräpfritt. Och just det med normbyggande kommunikation tycker jag är så spännande, och jag tycker det var roligt också att höra på Niklas Lanningen som pratar om det här. Och när vi har jobbat med att försöka minska också mängden skräp, för det handlar ju också om att vi vill att människor ska ju ta med sig skräp bort från naturen hem på sin vandring. Då har vi istället för att jobba med budskap som tack för att du sköter dig eller den typen av budskap som vi var lite inne på, efter att ha pratat med lite nudging-experter så landade vi snarare i här gör vi så här, bär ner ditt eget skräp. Och det fokus har vi haft i vår kommunikation när det gäller hur man ska hantera skräp och sopor på fjäll. Och det här har fungerat väldigt effektivt. Och vi kan se till exempel i våra fjällstugor att vi nästan har halverat mängden insamlat skräp, det vill säga i våra soptunnor, ta
tack vare att vi har jobbat med den här kommunikationen. Och det här är väldigt positivt eftersom vi på grund av kommunala avfallsföreskrifter tyvärr måste flyga en hel del sopor i fjällen, vilket är väldigt olyckligt. Det som inte går att lagra till vintern som vi med återvinning kan köra ner. Så tre tips som jag vill skicka med från STF, det handlar om det här. Se till och sätt en skräpfri norm. Här hos oss skräpar vi inte ner, här hos oss så bär vi ner skräpet, vi bär hem skräpet. Och det andra tipset handlar ju om det här att ta bort första skräpet när man ser det. Det vill säga se till att det inte skapas en skräpnorm. Se till att det inte känns skräpigt, för då så undviker vi också det andra och det tredje skräpet. Vi löser till exempel med skräpfika, men det finns massa olika metoder. Och sen det tredje. Det behövs faktiskt soptunnor på vissa platser, och det har vi hört det tidigare under förmiddagen också. Och ett sånt exempel är, som vi ser, det är ju långa fjällvandringar. Där man är ute och vandrar flera dagar, då måste det ju faktiskt finnas en soptunna när du väl kommer ut ner från fjället innan du kliver på bussen och ska till exempel ta bussen tillbaka till någonstans. Då kan du inte sitta med läckande soppåse ombord. Så på vissa start- och slutpunkter måste det också finnas sophantering. Mm? Anna, nu tänkte jag slänga över bollen till dig. Daniel, jag tänkte, det var en fråga här som berörde din presentation. Vad är det för enhet på grafen med skräp från storvan? Kan du säga det? Det var antal skräpföremål per kilometer av mättillfälle. Det passar superbra, för att det här kommer vi in på direkt då, på hur skräpmätning fungerar. Det är nämligen så, under 2022 nu så har Sverige redan tagit fram en dataportal. Så att alla vår data när vi skräpmäter, nu pratar vi bara om natur här, men här finns all data över skräpmätning i Sverige. Så här kan man bara gå in och så kan man få de här siffrorna så som Daniel visade där i sin graf, om man är intresserad av hur det ser ut i Sverige. Och det ska säga att vi har natur ett ganska nytt område för oss att mäta på. Vi har mätt stad väldigt många år, men 2017 startade vi ju med STF då att mäta fjällen. Så att vi har inte så mycket data, så att i år har vi ett rekord då på 15 platser som vi mäter i naturen på. Och det är klart att ju fler mer data vi får in och ju fler som mäter, ju bättre data får vi ju naturligtvis för oss också att kunna påverka, men också titta på åtgärder om man behöver det. Men det här är bara att gå in på vår hemsida, så kan man hitta den data som man är intresserad av. Om man vill gå på miljötyp eller statistik om skräp, och man kan även ladda ner den i en Excel-format om man vill, om man är en sån GIS-person och tycker om att leka med data, så finns den möjligheten. Men jag kan också säga att ifrån de mätningarna som vi har så har vi hittat de vanligaste skräpen i naturen, och snuset då ligger nummer ett, och det är lite annorlunda från vårt vanliga samhälle. Där ligger ju fimpen som absolut största nummer ett, men här då kommer portionssnuset upp som ett, och det kanske säger lite om vilken besökare man har i naturområden. Den kanske skiljer sig lite från den vanliga stadsbon. Sugrörsplast är också väldigt vanligt, påsklämma och våtservett som, ja, det var ju någon som tog upp den här från Stockholm här, den där reklamen för att inte slänga våtservett. Men det är de här skräpen som vi har mest utav. Och det ser man ju kanske också, så vilka som besöker, som sagt, det är ju så att det vi promotar när vi pratar om att äta skräp, det är ju att man får en koll på vem det är som är vad och vad man behöver göra på de här platserna. För här till exempel så skulle vi ju inte behöva rikta in oss mot rökare till exempel, som vi kanske annars gör på många platser, utan här kanske vi måste göra något enskilt för snus då. Och det gjorde vi ju i sommar då med en kampanj där vi sa att ta med dubbla doser ut. För att vi vet ju att snusdosen till exempel har ett sånt här lock, men enligt beräkningar då så är det inte så många som får plats där, så att då tömmer man den också, och då behöver man ha någonstans att slänga det här snuset. Så då tänkte vi att om man tar dubbla doser ut så borde man ju kunna klara det. Sugrörsplasten är ju något som är snart ett minne blott. Det kommer inte finnas kvar enligt de nya reglerna som finns för plast. Så för den, hoppningsvis så kommer den att försvinna. Påsklämman är en sån här liten smygare som man kanske inte tänker på. Men när vi är ute och mäter så är de i otroligt stora mängder. Så att absolut att man ska, här vill man ju uppmana då folk att byta klämma innan man går ut till korvbröden.
Och så våtservetterna då, som naturligtvis man kan byta till något annat istället för att ha med sig ut. Men du kan ta nästa där, Daniel. Jag vet att ni säkert vill ha exempel på åtgärder, och vi gör ju otroligt mycket olika. Och jag ska säga att många av dem är ju inte platsspecifika, men mycket av det har ju med platsen att göra. Så skräpmätning är ju något som vi förespråkar för att man ska få en koll på hur det ser ut i sitt område, för det man vill fokusera på. Vi kan se här, här är ju den här påsholken som vi har pratat om, och den har ju fungerat jättebra. Väldigt många som tar sig till sig det budskapet och använder den. Och då, som Daniel säger, de ska ju inte sätta den vid en parkeringsplats liksom, så att man tar med sig påsarna hem, utan det ska ju vara där folk är, vid grillplatser eller ja, där man, vindskydd är också väldigt bra att ha. På vänster sida, om jag tror det är det, så står det här rösta med din fimp. Här är en fimp och mat. Det är något som vi har på platser där vi ser att nedskräpning av fimpar är vanligt. Och det kan ju vara så att ni har det på ställen där ja, men det befinner sig mycket folk som röker också, kanske parkeringsplatser. Men de har varit otroligt effektiva, och det är en sån här ballot bin kallas de. Så att man får en fråga, vem tycker du mest om, eller gillar du gul eller rött, och så får man rösta. Så de har vi haft väldigt bra, ja de funkar väldigt bra. Och ovanför där kan ni se duvorna försöker sluta röka. Det är en del av en nudging-kampanj vi hade med Göteborgs stad. Det är ju det här med ja, men liksom att få folk att göra rätt då. Vi har också jobbat mycket med stränder. Så jag vet inte om några av er kanske förvaltar lite stränder också i de här reservaten. Men där är ju fimpen absolut nummer ett som samlas sig i sanden. Så där jobbar vi också en hel del med fimpar och kommunikation kring det. Och något som vi har märkt av, som på höger sida ser ni en liten rosa behållare. Och det är ett samarbete vi har gjort med en förskola. Då har de fått designat dem. För det märker vi också väldigt väl. Om man har ett område som ja, någon tycker om eller någon bryr sig om och någon tar hand om, så har vi också fått väldigt, väldigt bra data på att det minskar nedskräpningen jättemycket. Så här, i det här fallet så var det en bostadsgård som vi satte upp de här och fick jättebra resultat på. Du kan byta, Daniel. Och nyheter då, Per berättade ju där lite att vi skulle prata om medborgarforskning, och det är så att under 2023 så kommer vi att satsa på och använda oss av intresseorganisationer för att titta på hur nedskräpningen ser ut utanför de här lederna. Vi har ju lite bra koll nu på hur det ser ut, ja men där folk befinner sig mest. Men hur ser det ut när man går utanför stigen, alltså i natur? Och här har vi då tänkt att ta hjälp av ja, men scouterna, alla de som befinner sig ute i sitt intresse, orientering. Och se om inte vi kan få en bild på, finns det skräp ute i naturen? Vi har gjort en liten minitest nu under vintern där vi försöker få de som har fågelholkar att titta hur mycket skräp som fåglarna bär med sig in i fågelholken. För vi vet att kustfåglar till exempel, när de häckar så väljer de plast mycket i sin bomaterial, och vi vill titta på om det ser likadant ut för fågelholkar. Och då gör vi en liten test här med en liten mini-medborgarforskning och ska försöka få folk att titta om det finns något skräp där i. Men vill man nå ut, och med medborgarforskning är det ju också att man får in data, men också samtidigt så kan man ju informera. Så att här har man också möjlighet att vara med om man vill hjälpa till i sitt område och bidra med medborgarforskning på sina platser, så går det absolut bra att kontakta mig om det. Vi vill också testa på vintermätningar. Vi har ju varit väldigt aktuella på sommarmånaderna och försöka påverka folk under sommaren. Men vi vet också att pulkabacka, längdskidåkning, skridskoåkning, att det är ja, korvgrillning naturligtvis ute vintertid. Att det förekommer också en hel del nedskräpning på vintermånaderna. Så att vi vill försöka göra oss mer aktuella året runt för att också kunna påverka det här beteendet året runt. Så har man med sig det liksom hela tiden, det här med att inte skräpa ner är tanken då. Ja, men jag tror inte jag hade så mycket mer, Daniel. Just det. Nu tror jag att frågor här också. Ja. Ja, det tror jag att de flesta av er förvaltar
inte planlagt område, men det är så här att om det är så att man förvaltar eller att det har några hotare som också jobbar med planlagda områden, så är det så att det finns väldigt, ja, man kan få pengar för och bekosta sin städning av de här områdena. Och då ska ni inte missa 6 december. Då har vi en informationsträff om det här med nedskräpningsavgifter, kallas det för. Så att då kan man få betalt för att städa upp sitt skräp. Så att om det är så att ni inte har, jag tror de flesta av kanske har icke-planlagda områden, men det kan ju vara så att det är någon som inte har. Nu var jag färdig. Jättebra, tack så jättemycket. Vilken vad intressanta arbete ni gör, jättebra erfarenhet då. Det kom en fråga här, så vi kan hinna med en fråga. Så tänker jag att det är några fler frågor i chatten, då kanske ni kan gå in i chatten och svara på dem. Men en fråga var det här med toapapper. Har ni några goda tips där, några erfarenheter, hur man hanterar det, toapapper ut i naturen? Alltså, vi har väl upplevt att toapapper har ibland stigit på listan över vanligaste skräpet, men att det snarare är att andra skräp har minskat. Så vi har inte upplevt kvantifierbart att toapappret har ökat så jättemycket i fjällmiljö. Och vi har bland annat jobbat med mycket introduktionsfilmer, hur man gör på fjället och ut med vandringen för att se till att inte orsaka nedskräpningen av toapapper. Vad vill du säga, Anna? Nej, men som sagt, vi har ju inte jobbat kanske med naturfrågorna. Jag vet att det finns ett problem, några områden som har det. Det är inte så många. Men för det första så måste man ju titta på sin toalettsituation. Alltså, är det bra toaletter? Sitter de på rätt platser? Det tror jag är det första man måste göra. Fjällen har ju inte kanske, ja, där finns den där de är på något sätt. Men annars så är det ju kommunikation, tänker jag, där också. Att man får göra något. Vi har pratat om att man skulle kunna göra något med den här spaden, alltså gräva ner ditt eget och göra något information om det. Ett kit, samtidigt som Daniel pratade om det här med hur beter man sig när man är ute, vad man ska ha med sig ut. Men jag tror man måste titta på, det är nog fler saker än det går kanske, ja, jag tror man måste titta på den specifika platsen också, hur det ser ut. Ja, men det är klart. Tack så jättemycket. Så är det några frågor till i chatten, ni gärna får gå in i chatten och svara. Då ska vi byta till den sista föredragshållaren, och det är Louise Lillekvist. Louise, eller Lisen, arbetar som projektledare på Stiftelsen Skånska landskap med utbildning av naturvärda, och hon ska berätta om det arbetet. Välkommen, Lisen. Tack så mycket. Ska vi se om det delar min skärm. Det syns jättebra. Perfekt. Och du hörs bra. Men vad bra. Jag förvarnar också, precis som Niklas gjorde, att jag pratar väldigt fort. Det är jag medveten om, men jag kan inte lära om mig nu. Men ni kommer få presentationen av mig. Och har ni några frågor så är jag kvar i chatten sen, såklart. Innan jag ska berätta om det här projektet, ska vi se, som vi kallar för naturvärda, kan jag berätta lite kort om mig. Jag kallas som sagt för Lisen och jag bor här i Helsingborg där det är väldigt grått och blött idag. Jag har jobbat mycket inom kommunikation och marknadsföring innan, men sedan mars 2021 så jobbar jag nu på Stiftelsen Skånska landskap. Och jag vill passa på att marknadsföra lite i det här sammanhanget också, att jag var med i ett projekt som heter Project Footprints förra året, där vi satt i en workshop på Söderåsen i en vecka och pratade om olika lösningar om hur man hanterar överbelastning i nationalparker. Och det blev en jätteintressant dokumentär som, ja, vi kommer kunna hitta den på YouTube, men jag ville bara slänga in det som ett litet tips. För er som inte känner till Stiftelsen Skånska landskap kan jag berätta lite kort om oss. Vi är ungefär 15 personer och vårt huvuduppdrag är att jobba med friluftsliv för bättre folkhälsa. Och det gör vi bland annat genom att vi tar hand om 19 strövområden runt om i Skåne och ser till så att de fungerar som de ska. Vi ordnar skolutflykter och så har vi friluftslivsaktiviteter för familjer. Våran hubb är ju Fulltofta naturcentrum, kan man säga. Det är liksom mitt i hjärtat av Skåne. Det är vår version av ett naturrum ungefär. Och vi jobbar ju såklart med naturvård och skogsbruk på all den marken som vi äger. För vi äger vår egen mark, men en väldigt stor del av vår verksamhet är finansierad av Region Skåne. Och vi satt tillsammans med Region Skåne hösten 2020, efter den här första pandemisommaren som vi brukar kalla det. Och hade som många andra utmaningar framför oss och satt med 3 frågor. Den första var, hur kan vi minska belastning eller problem med belastning i populära rekreations- och naturområden? Skåne är ju ganska turisttungt, det kommer väldigt mycket folk på sommaren och just sommaren 2020 blev det väldigt många.
Sen, det kan låta kontraproduktivt, men vi sitter med en annan parallell utmaning där vi vill fortfarande ha ut fler personer i naturen, fler människor som kan njuta av det och utöva friluftsliv. Men där var ju fokuset att hur förvaltar vi det här nyvunna intresset som alla har hittat under pandemin så att man fortsätter uppleva naturen, men man gör på ett hållbart sätt. Och en evig fråga som vi också tampas med på stiftelsen, eftersom det ingår lite i ett av våra uppdrag att vi ska försöka hjälpa och stötta och skapa arbetsmöjligheter. Men vi är en väldigt liten organisation, vi kan inte anställa folk själva, vi kan inte arbetsleda dem. Så funderar vi på hur kan vi ändå stötta andra och skapa arbetsmöjligheter. Så det vi kom fram till när vi hade de här tre frågorna, att de kanske har ett gemensamt svar i ett projekt. Att det behövs en person ute på plats som kan hänvisa till andra ställen och kan informera besökare om vad vi vill att de ska göra. Och sen så kläckte vi idén att kommunen kanske kan anställa dem, så kan stiftelsen utbilda dem. För ni minns säkert också i början av pandemin var det många jobb. Det var många jobb inom vård och andra kommunrelaterade yrken som strök, som försvann för att man vågade inte ta in extra personal. Så de hade lovat många tjänster och många sommarjobb till individer som stod utan jobb inför sommaren. Så vi tänkte att vi testar. Det är en ganska, jag ska säga, enkel modell som man kan förklara väldigt kort. Vi på stiftelsen, vi erbjuder kostnadsfri utbildning och utrustning till kommunerna för att de ska kunna ha naturvärdar ute i rekreationsområden. Under sommaren pratar vi då. Så uppställningen är ganska simpel. Kommunen står för att anställa, arbetsleda, allting som har med det att göra, medan vi utbildar och har haft möjlighet att erbjuda den helt kostnadsfritt för att vi har haft projektpengar de senaste 2 åren. Första året var det fokus på individen med någon form av anställningsstöd. Det var kravspecen för det här projektet vi fick från regionen. Då gjorde vi en liten pilotversion med 4 kommuner och så var det 17 naturvärdar. Och i slutet av förra sommaren så ville de att vi skulle förlänga projektet och utöka det lite grann. Ge fler möjligheter till andra kommuner och också testa att samarbeta med sommarjobbare. Så att vi fick utbilda olika typer av personer, inte specifikt inom en målgrupp. Så det var 7 kommuner som vi samarbetade med och över 100 naturvärdar som var ute under hela säsongen. Jag har nog inte skrivit i min presentation, men nu under 2022 har vi också samarbetat väldigt tätt med Länsstyrelsen i 2 kommuner också, som är till med arbetsledning. Och man kan ju fundera på vad naturvärd gör överhuvudtaget. Och vi brukar säga att deras huvuduppgift är att göra det lätt för besökare att göra rätt. Det är alltså besökare, de ska parkera sina egna bilar, de ska koppla sina egna hundar och plocka upp sitt eget skräp. Men naturvärdens uppgift är att få besökarna att förstå varför man ska göra det här och kanske ge dem tips på hur de kan lösa de här problemen. Och vi brukar säga att vara naturvärd är ungefär som att vara värd på en fest. Att om jag och kompisar kommer hem till mig så vill jag ju såklart att de ska känna sig trygga och inte börja chansa och hitta på egna lösningar. Att jag säger varsågod, där hänger det jacka och det finns öl i kylen och välkomna in i vardagsrummet. Det krävs lite hänvisning för att man ska veta vad som förväntas av en helt enkelt. Och då jobbar som så att antingen patrullerar de, det låter ju väldigt hårt, men antingen så går de runt i ett område. Man ska inte förringa en naturvärds blotta närvaro, för vi vet alla att vi beter oss lite bättre när vi märker att någon iakttar oss. Eller så står de vid naturliga entréer. Vi har ju sådana flaskhalsar, särskilt i många områden med skyddad natur, där det liksom finns en parkering och en entré in där de står. Och också signalerar att vi finns här för att hjälpa dig, men också vi finns här för att vi hjälps åt att hålla koll på området tillsammans. Jag tänker inte rabbla igenom alla typer av arbetsuppgifter, men de kan bland annat hjälpa bilister med parkeringssituationen som ju ofta uppstår där det inte är så tydliga parkeringsrutor. Städar upp bland sopkärl och sånt så att man skapar den här normen att här stoppar vi skräpet ordentligt eller vi tar skräpet med oss. Hänvisa jobbar de ju mest med. Rätt aktivitet på rätt plats. Om man vill elda eller tälta eller koppla, liksom, ha hunden lös, att man verkligen hjälper besökaren att gå till rätt plats för just det de har kommit för att göra. Så utbildningens format som vi har tagit fram den är 1 till 3 dagar. Det är beroende på kommunens önskemål. Har man individer som jobbar 3 månader kan man ju tänka att man kanske vill ha 2-3 dagar i början. Har man sommarjobbare som bara jobbar i 3 veckor så känns det mer motiverat att man har liksom en introduktionsdag då vi kommer ut. Och så anpassar vi den efter målgruppen såklart. Och det jag skulle säga att det är en blandning av föreläsningar och diskussioner. Det är mycket dialog mellan oss och deltagarna. Inga prov och tester, det uppskattas verkligen. Och de får ett intyg vid genomförd utbildning för att det här är
första mötet med yrkeslivet för väldigt många individer. Och det är väldigt viktigt för dem och det är väldigt nyttigt för dem att de får ett intyg om vad de har lärt sig som de kan lägga till om de vill söka praktik eller jobb i framtiden. Så utbildningen är liksom hälften natur- och friluftsliv och så hälften service och kommunikation. Så jag ska inte gå in i jättedetalj exakt vad vi pratar om, men anledningen till att vi pratar om, djupdyker lite i terminologin kring friluftsliv och vi pratar om allemansrätten, skyddad natur, går vi också igenom väldigt knepiga system egentligen och knepiga begrepp, är ju för att vi verkligen vill fästa vikten av hur viktigt naturvärdens jobb är, så att de känner det själva hjärtat att de verkligen påverkar någonting, att de kan hjälpa naturen, och också för att de ska kunna förstå och hjälpa besökaren när de måste hänvisa till regler eller hänvisa till system som finns på platsen. Varför finns de här från första början? Så vi pratar mycket om sånt. Och andra hälften är som sagt service och kommunikation. För det är ett väldigt socialt yrke. De ska prata med besökare och bemöta dem. Så vi pratar om att hitta och förstå information om olika besöksmål. Helt enkelt hur man googlar upp information. De är på många olika ställen och jobbar. Så att de måste lätt kunna hitta information om de olika platserna. Som sagt, det är det här första kontakten med yrkeslivet för många. Så vi övar lite på att prata om vad betyder att vara en bra lyssnare. Vi pratar lite om kroppsspråk, om ögonkontakt och sånt som man kanske inte har övat så mycket på innan. Och hur man stressar ner en situation, för det vet vi ju alla. Att när folks förväntningar raseras på naturupplevelser, om de inte får parkera där de vill eller om de inte kan gå på toaletten där de vill, så blir folk lite sura. Och då har vi lite metoder om hur man ska stressa ner en situation. Och jag tänkte slänga in tre tips också som vi pratar och jobbar runt i utbildningen. Det första är att vi pratar lite om vilka situationer är så pass akuta så att du måste springa fram till en person och direkt stoppa beteendet. Det kan ju vara till exempel om de gör upp en eld på helt fel ställe eller börjar bryta en levande gren. Men om du ser en okopplad hund till exempel på en parkering och de är på väg in i ett område, då har du tid som naturvärd. Du kan skapa den här relationen med besökaren och fråga, vilken gullig hund, vad heter den, får man klappa? Och sen så närma sig poängen, det man egentligen vill säga. Att, ja, men bara så att du vet, när du går in här så vet du säkert att du måste hålla hunden kopplad. Och det är ju tillämpbart på alla olika önskvärda beteenden såklart. Att man använder den tiden man har att bli kompis med besökaren. Och jag vet att det finns lite olika skolor om den här nästa punkten, om det här med att skylla ifrån sig på reglerna. Såklart så är det ingen som ska stå med armarna i kors och säga, ja det är så för att reglerna är så. Men vi har märkt att naturvärdarna känner sig väldigt trygga i att de kan skapa relation med besökaren genom att skylla ifrån sig på reglerna. Man kan säga att jag tycker det är jättedumt, eller det känns tråkigt för mig att jag inte kan ha hunden lös här, men det vore jättetråkigt för dig om du fick böter, eller jättetråkigt för dig om din hund sprang bort eller något sånt. Så att skyll ifrån dig lite inom citattecken, men det är tryggt att hänvisa till någonting som naturvärd. Och vårt sista tips som vi ger till naturvärdarna som uppskattas väldigt mycket, särskilt av de yngre, är att det är fritt fram att ljuga. Som vi vet inom all nudging-teori så vill vi undvika jobbiga situationer. Och om man hittar på en fiktiv sån situation så har vi märkt att naturvärdarna brukar utnyttja det och det funkar väldigt bra hos besökare. Att man säger till exempel att, ja visst, du vet att du inte får ställa ditt tält där, det finns ingenting jag kan göra åt det, men förra veckan så såg jag att det kom en jättearg markägare och då var den personen förra veckan tvungen att ta bort sitt tält. Och jag som naturvärd vill inte att det ska hända dig. Så ljuga, skarva lite grann. Jag ska heller inte läsa igenom allt det här, men vi har fått väldigt positiva resultat på det här. Väldigt kul att se. Framförallt kommunerna hänvisar till att de har tid att göra det de faktiskt ska göra. De kan fokusera på sina arbetsuppgifter. De spenderar inte hela sommaren med att släcka bränder, bokstavligt och billigt talat, eller hitta på nödlösningar, utan de kan fortsätta jobba med den typen av förvaltning som de brukar jobba med. Vi har fått mycket respons från lokalboende, vilket är härligt att se. De uppskattar naturvärdarnas närvaro, för det är viktigt för oss att poängtera i Skåne som är ganska trångt, att överbelastning och problem i natur är inte bara problem för naturen, utan det är ju en belastning för lokalboenden också. Någon människa som bor i närheten av marken eller kanske äger marken, som vi ju vet gärna vill hålla en god relation till dem. Men det är härligt att se att de är glada. Och för mig som då träffat de här naturvärdena mycket och jobbat med dem, värmer ju väldigt mycket att se att det var många som särskilt efter pandemin eller efter en längre tid har varit arbetslösa, har mått jättebra av att ha ett yrke där man tvingas vara lite social och framförallt att man får vara ute och röra på sig väldigt mycket. Ska
vi se här. Så sammanfattningsvis, vi har haft två workshops med kommuner och andra intressenter som har varit involverade i projektet på ett eller annat sätt. Den samlade bilden är att intresset för friluftsliv kommer ju kvarstå eller öka på något sätt, och framförallt kommer besökarnas krav på service fortsätter byggas. Man är van lite att det finns information och det finns hjälp att få när man är på många platser. Och vi ser ju det som att det finns en lucka mellan, man kan förhindra väldigt mycket med informationskampanjer och med skyltar och allt sånt. Men mellan det och till en faktisk utryckning när man måste tillkalla till exempel en brandbil för att någon har eldat på fel ställe. Där finns en lucka. Och det är där vi har sett att man kan fylla det med ett mänskligt möte, med ett personligt möte med naturvärd. För då kan man ju, en naturvärd kan justera budskapet hela vägen fram till mottagaren och se, vad rimmar med dina värderingar? Vilka förkunskaper har du? Är det motivationen det är brist på? Eller är det förståelsen? Eller behöver du hjälp av mig att lösa det här problemet? Det blir ett väldigt anpassat budskap eftersom det är två personer som pratar med varandra. Det är också givande att se att det verkar vara en väldigt stimulerande roll. Vissa jobbar deltid, andra heltid. Dock med väldigt höga krav på arbetsledning eftersom det är ofta yngre personer eller lite mindre erfarna personer. Och gärna om man kompletterar det med någon form av drift eller skräpplockning eller skötsel eller något sånt, och blanda upp de uppgifterna. Så vi är jättenöjda med det paketet vi har tagit fram. Nu när projektet är slut så håller vi på att sammanfatta det lite, och det kommer vara tillgängligt för vem som helst att ladda ner på vår hemsida. Och vi är också nöjda med den samarbetsmetoden som vi har testat, som ju, jag vet till exempel man har jobbat på Kullaberg innan, har ju Länsstyrelsen jobbat tätt med kommunen. Men för oss var det första gången som stiftelse att jobba på det här sättet vad det gäller att dela upp det här med utbildning och anställning. Och insatserna är ju höga såklart. Vi ska komma ut och vi ska möta dem, och kommunerna måste ordna och anställa arbetsledare och så. Men vad vi har sett så är nyttan och värdet för inte bara naturen och lokalboende utan även de här individerna som faktiskt är naturvärdare har varit gränslös. Och det är härligt att se. Om en minut som jag har dratt över så öppnar jag för frågor. Ja, men tack så jättemycket Lisen. Jag tycker det här är ett väldigt inspirerande projekt. Och för de kommuner eller andra förvaltare som skulle vilja göra något liknande, då kan man ladda ner materialet om jag förstår det rätt, och man kanske kan kontakta dig om man vill ha stöd. Är det så? Absolut. Tanken är att man kan, nere i Skåne har vi en förhoppning om att man kan boka oss som utbildare så vi kan komma ut för de kommunerna som önskar det. Men materialet är framtaget på ett sätt så att det är lite anonymiserat, så att det står liksom, lägg in en bild på naturreservaten i din kommun här, eller lägg in en bild på vandringsledarna i just din område här. Så att det hade varit lämpligt om antingen någon som jobbar med kanske friluftsfrågor eller markfrågor håller i en sån utbildning, eller naturvärdarnas arbetsledare. För utifrån det materialet, utifrån vår lektionsplanering, så kan man jobba väldigt, väldigt fritt om man har lite förkunskaper om allemansrätten och så. Jättebra. Det kom en fråga här om ni har undersökt hur besökarna har upplevt de här naturvärdarna och närvaron av dem. Ja, vi hade en liten undersökning i somras. Det är tydligen svårt för vår stackars enkätundersökare att få fatt på folk, för de ville vara i fred när de var ute och njöt. Men det vi har konstaterat är att vad vi kan basera från naturvärdarnas interaktioner är att deras konversationer är väldigt uppskattade, just eftersom det är formulerat från att i bakhuvudet, vad är det du vill säga egentligen? Du vill kanske poängtera att den här personen ser ut som att den kommer skräpa ner eller släppa hunden när jag vänder ryggen till. Att de verkligen funderar på, vad är det jag vill säga egentligen och hur kan jag säga det? Så att egentligen så uppfattar besökarna bara det som, här står vi och småpratar. Och sen tänker de kanske inte riktigt på att de har justerat sitt beteende i efterhand, men att de fick bara en trevlig interaktion med en person i en grön väst. Och så lärde sig kanske något nytt om att ja, nej, men det är viktigt att man kopplar hunden eller att man är bara eldar där man får. Det är så att det kommer mycket frågor här i chatten. Det är ett stort intresse. Men en fråga är om du kan lägga upp en länk i chatten till det här materialet. Absolut. Det publiceras nu innan året är slut, hoppas jag. Men det kommer finnas på vår hemsida, så det är skånskalandskap.se kan man hålla sig uppdaterad om. Och redan nu fanns det ju lite material, jag var inne och kikade. Exakt, det finns om projektet i stort, så finns det både för både 21 och 22, och rapporten för 2022 och materialet, utbildningsmaterialet kommer komma upp inom kort.
Och vi kan väl nämna också att i Halland har man gjort en liknande satsning. Och som verkar uppstått oberoende av er satsning, men att ni har lite kontakt med varandra. Mm. Men så det kanske finns på fler ställen i landet. Jag har inte koll på det. Det har varit ett trevligt sätt att vara, alltså en kvittot på att en idé är god kanske är att den dyker upp på flera ställen samtidigt, orelaterat av varandra. Vi har som sagt, Kullaberg har jobbat med naturvärdar jättelänge, men vi har liksom, så vi har inte uppfunnit hjulet, ska absolut inte påstå och säga, men vi har hittat en samarbetsmetod som har funkat väldigt väl, och vi tror att den är applicerbar på flera delar av Sverige. Det finns alltid någon form av markägare eller stiftelse som har intresse att liksom ta hand om naturen och kanske framförallt deras egna områden, men också behöver resursen och det ekonomiska stödet från kommunen som faktiskt kan anställa folk och få ut dem. Så det kan, vi hoppas att det kan spridas. Mm. Tack så mycket, Lisen. Det finns ytterligare frågor i chatten. Gå gärna in och svara på dem. Och jag kan säga till alla deltagare att chatten kommer att jag kommer sammanställa innehållet i chatten utan att skriva ut era namn, och tillsammans med dokumentation från gruppsamtalen vi ska ha strax. Och även där kommer jag inte skriva ut några namn och sådär, utan det är en lista på bra tips och tankar som ska publiceras tillsammans med inspelningen från det här webbinariet. Och nu ska vi gå över till gruppsamtalet. Och då kommer ni få 20 minuter på er att prata med varandra i små grupper. Efteråt så kommer vi ha möjlighet att lyfta upp. Den som vill kan säga någonting, några tankar som har kommit upp i gruppsamtalet kanske. Eller vi lyfter upp och ber någon av er att berätta vad ni har kommit fram till. Hej och välkomna tillbaks. Jag hoppas ni har haft bra gruppsamtal om för er viktiga frågor kring nedskräpning. Jag har kikat lite grann vad ni har skrivit och det var inte det var någon som nämnde till exempel hur man kan jobba med influencers för att nå målgruppen för det man vill kommunicera om. Det tycker jag är en intressant tanke, jobba med personer som de här nedskräparna lyssnar till. Det är väl mycket det handlar om. Också en tanke om vilket är guldmyntet som vi ska använda för som ute i skyddad natur för besökarna. Alltså vad är det där steget som vi vill att de ska ta? Vad lockar besökarna? Men också att man ska jobba med barn, nå dem tidigt i åldern. Och också inte minst knyta an till naturen så att det sker, man har lite mer respekt och förståelse för naturen. Och inte skräpa ner. Jag tänker att vi har några minuter här. Ordet är fritt. Det kanske är någon av er som vill säga någonting. Om ni själva har kommit fram till några tankar från det här gruppsamtalet. Så i så fall kan ni stänga av ljudet. Eller sätta på ljudet och berätta. Det går bra att göra. Jag kan säga något kanske. Välkommen. Vi i vår grupp, vi pratade ganska mycket om det här med, alltså ju mer kunskap man har om någonting, desto större sannolikhet är det att man skapar en relation, en djupare relation till det, och i det här fallet då naturen och vår miljö i förlängningen. Och att jobba med, på det sättet då, jobba med någon typ av folkbildning. Alltså varför ska du inte slänga skräp på marken? Eller vad händer om du gör det? Och vad händer med plasten och sådär? Och det är ju en ganska så här långsiktigt sätt att arbeta med kommunikation. Men jag tror att det är otroligt viktigt att liksom för att höja kunskapen hos allmänheten. Så att man förstår. När väl kunskapen är här inne så är det svårt att plocka bort den. Då vet man att man gör fel när man gör det. Bra poäng. Jättebra. Är någon annan som vill berätta något från sin gruppsamtal eller vad ni själva har tänkt på? Jag kan, Anna här, hålla Sverige rent. Alltså, vi som jobbar väldigt mycket med kommunikation och försöker nå ut till allmänhet, som många säger, att det är otroligt svårt
Och den allmänheten går inte att nå. Det kan man väl säga en omöjlighet. Så att du måste nog rikta in det på målgrupper. Och då kan man titta på målgrupper om det är sitt regionala målgrupp eller lokal målgrupp eller en viss ålder av målgrupp. Så att i kommunikationen så tror jag det är väldigt viktigt att man vet vilka man vill nå för att kunna nå. Jag brukar ta exemplet med att nå, alltså nationellt, då får du lägga 100-150 miljoner kronor om du ska ha en nationell kampanj för att nå alla i Sverige. Och den pengarna finns inte inom friluftsliv. Så att jag tror det är väldigt viktigt att man tänker också på alltså, den lilla pengen man har. Liksom, att finns det något sätt att kunna nå? Kan jag jobba med kommunen? Kan jag jobba med länsstyrelsen? Och använda andras kommunikatörer också i sin... liksom, att man går ihop för att kommunicera det man vill. Då når man fler, min erfarenhet. Vill man nå skolor? Har man skolor mycket i sitt område? Då kontaktar man de lokala skolorna, kanske gör man någonting med dem ihop för att kunna nå ut. Liksom. Så att, ja, jag tror det är viktigt att man kollar in på sina målgrupper. Det passar väldigt bra in på en sak som vi pratar i vår grupp då, nämligen att söka samarbeten med olika målgrupper. Vi pratar om husbilsfolk till exempel. Att det finns ju, jag menar, branschorganisationer eller tidningar och sånt här, att eller sportfiskarna, alltså att man hittar liksom olika typer av liksom underorganisationer, att kan man göra samarbete med dem och få till sånt liksom långsiktigt utbildande inom ramen för dem då. Då är det inte kanske bara just den enskilda platsen, men det blir ju liksom ett bättre liksom, skapa möjligheter för hela Sverige i mångt och mycket då. Och man kan liksom beskriva hur man tar hand om en faktiskt när man ska tömma septitanken i en husbil. Var ska man göra det? Att man börjar liksom föra en dialog för att utgå någonstans ifrån att folk inte har onda avsikter, utan att det helt enkelt då inte saknas, att det saknas möjligheter för att göra rätt då. Som den första talaren idag var inne på. Precis. Ja, men det kan vara, det är kanske lätt glöms bort att man kan nå ganska långt genom att samarbeta med andra organisationer och hjälpas åt i kommunikationsarbetet och men också samarbete med organisationer då som representerar målgruppen. Jättebra. Är det någon annan som vill berätta vad ni har kommit fram till eller pratat om i gruppen? Eller vad ni själv har för ambitioner i ert arbete? Jag tyckte det var bra att få lite exempel på hur man har jobbat och hur man har tänkt. Men sen också att man fick vetenskapen bakom så att man själv kan göra en liten analys. Så man verkligen väljer rätt goda exempel också, så att det passar det objektet eller det problemet som man har. Liksom. Ja, annars kan man ju hamna fel då, uppenbart. Så att jag tycker det uppskattar jag i alla fall, att man fick liksom en förståelse kring hur man ska tänka kring problemet och analysera det. Ja, jättebra. Tack. Vi har, finns mer tid om det är någon grupp som vill berätta vad de har pratat om. Jag har en grej. Det är många kommuner som satsar på att plocka upp skräp. Och det har de gjort också jättelänge på Kullaberg. Och jag hade hand om naturvärdena i sommar. Och det här är en jättelärorik sak som jag fick lära mig, som kanske kan hjälpa er också. Men jag satt och tänkte, okej, de har plockat upp skräp snart i 7 år. Och det är fortfarande skräp på marken. Så vad kan vi göra för att slippa plocka upp skräpet? Plus att de här ungdomarna som jobbar inte så himla taggade på att plocka upp skräp. Så att det var ju en motivation för dem också när de insåg att det funkade lite bättre. Att dela ut kommunens matavfallspåsor till besökare oftast runt de här tiderna när folk äter och grillar på grillplatserna. Och folk... Så de tackade och tog emot påsarna. Men sen också när man till exempel kom till platsen och man hade inte hunnit ge ut en påse till dem. Då gav vi dem påsor på picknickplatsen. Men sen så drog man ut en egen påse och började plocka upp skräpet runt om dem.
Och vi var väldigt tydliga då med att säga det vi vet att det inte är ett skräp, men det liksom hade varit trevligt att bara hålla det rent för naturens skull. Så att det inte blåser ut, och liksom då visar man liksom sådär. Och då bara, jaha, säger de då. Och då när man blir bemött så, då kan man faktiskt fråga dem, vill du hjälpa till? Typ 50% av fallen ville faktiskt. Men de var tydliga med att säga att det inte var deras skräp. Och vi bara, men det är helt okej, okay. Det är verkligen helt okej. Okay. Och sen när de var klara så tog vi påsarna och så tackade vi jättehögt så att fler kunde höra detta. Och sen så gick vi och slängde det. Och att vi pekade till dem att de kunde slänga det i containern. Sen så hade vi också små lappar på picknickbänkarna. För att de vet oftast inte att en container är för allmänheten. Mm. Så att alla de här punkterna hjälpte jättemycket. Och ungdomarna fick också lära sig hur man skulle kommunicera med folk. Så det var många plus på detta. Det låter som en jättebra insats. Ja. Och jag tycker väl än en gång den här liksom möjligheten till interaktivitet med besökarna, verkligen prata med dem, det är värt väldigt mycket. Ja. Och att man kan anpassa kommunikationen utifrån hur samtalet går. Det är värt väldigt mycket. Det kostar såklart mycket, men det kan också leda till väldigt bra resultat. Ja, ja, jättebra. Kul. Någon annan som vill berätta någonting? Det finns några minuter till. Jag kan passa på att berätta om det finns några minuter till att berätta om tankar och exempel. Men jag, i väntan på om det kommer några fler sådana, så berättar jag lite grann om vad webbinarier framöver. Vi har ju fler webbinarier för nationalparksförvaltare och för naturreservatsförvaltare. Och ni som har deltagit här, ni kommer få information om framtida webbinarier. Vi planerar just nu för ett webbinarium om att jobba med aktörssamverkan i nationalparker. Så det webbinariet riktar sig just till nationalparksförvaltare. Om du har önskemål om någon typ av webbinarium som vi ska hålla i, så går det bara att skriva i det i utvärderingen som ni kommer få via e-post. Jag kan också nämna att vi kommer att hålla i ett webbinarium 6 december om att lyfta vandringsleder med hjälp av naturvägledning. Alltså hur man gör vandringsleder ännu mer intressanta för besökarna genom att på olika sätt lyfta fram det som man passerar och vandrar längs med, så att besökarna upplever mer. Och den typen av webbinarier, så man kan prenumerera på vårt nyhetsbrev som jag nämnde innan. Det finns där på den QR-koden. Florina, du ville säga någonting. Ja, tack. I vår grupp kom det upp att det hade varit jättetrevligt att få en sammanställning av alla de bra lösningar som kom upp nu till exempel. Alltså det som Elin sa nu precis, det var ju superintressant. Alltså de konkreta exemplen som har testats i vissa områden, att man skulle kunna ha en kort beskrivning av som vart är området, för det kanske område specifikt ibland. Vad var insikterna, vad var lösningen, hur var tillvägagångssätt och vad är som resultatet av det. Så att det kan bli som en slags best practice handbok som då man kan verkligen så kolla igenom, okej, här det. Då kan jag kontakta Länsstyrelsen Kullaberg för att höra mer om den lösningen, och så står det en kort beskrivning av lösningen, eller om det var Skånska landskap med en jättebra utbildning, att man skulle kunna som konkretisera ner det i som skriftligt, så att man verkligen kan kolla upp det och fundera vidare. Nu har vi ju hört det är jätteintressant, men om man vill verkligen använda en av lösningarna, att det kan fångas. Tack. Jättebra, jättebra idé. Vi kommer ju sammanfatta resultatet från det här webbinariet, det som har skrivits i skrift framförallt, men också inspelningen. Men jag undrar, Anna, är det någonting som ni gör? Lyfter ni fram goda exempel på det sättet som Florina efterfrågar? Ja, så vi håller precis faktiskt på att ta fram en åtgärdshandbok där vi kommer lägga allt som vi har gjort. Så att det är sammanställt allting. Vi har också en nudging guide på vår hemsida om man vill jobba med nudging som verktyg. Men det kommer, det finns inte just nu men är på G. Men annars är det ju, alltså, det är ju bara kontakta. Alltså jag jobbar ju på natur ska jag säga, och min kollega Eva jobbar på hav. Så
vi är fler och sen så har jag kollegor som jobbar på stad, så vi är uppdelade i tre olika områden. Men det är ju bara att kontakta om man vill ha stöd eller råd eller så. Jag har ju jobbat och förvaltat reservat själv tidigare, så att jag har lite erfarenhet av det också, hur förvaltar perspektivet. Så det är bara att höra av sig, så kan jag försöka hjälpa så gott jag kan. Mm. Men det som Florina efterfrågat, förstod jag det som att det var när andra aktörer har gjort något bra insats? Ja, precis. Alltså jag tänkte på de exempel som kom upp idag då. Mm. Jo, precis. Men de exemplen kommer vi ha med i dokumentationen. Katrin har räckt upp handen. Ja, jag tänker att det kanske kan vara bra att göra som Linus och Kim också och berätta om de exempel som inte har funkat. Så man inte gör om de misstagen då. Det var ju jättebra att få höra dem. Så goda och dåliga exempel. En sån samling kanske man skulle kunna ha. Mm. Är det någon som vill berätta om, vågar berätta om ett dåligt exempel? Ja, jag tycker det är jättelärorikt. Så jag kan dela med mig. Mm. Så att hela den här grejen med att vi vill uppmuntra besökare till att plocka upp skräp. Att hjälpa till helt enkelt. Då kom HD faktiskt och gjorde de ville göra en artikel. HD, det är Helsingborgs Dagblad. Exakt, yes, tack. Helsingborgs Dagblad. Och jättetrevlig journalist. Och hon skrev en otroligt fin artikel. Det gjorde hon. Men jag tror inte det var hon som valde titeln på hemsidan. För att där stod det helt enkelt att nu ska Kullaberg få besökare till att plocka upp sin skräp och andras. Och jag bara, alltså det här var så negativt. Så att det bara liksom puttar ut liksom hela konceptet med att det ska vara frivilligt och att man ska vara hjälpsam. Men min chef tyckte att det var helt fine. Men vi fick en bemötelse från en besökare som bara, jag vill inte plocka upp skräp direkt när vi kommer på såna. Och jag tänkte, du måste ha bara läst titeln till den här. Liksom. Så att istället för att läst hela artikeln. Så att jag frågade honom varför han liksom bemötte mig så. Och han berättade att det var det. Så att då kontaktade jag journalisten och berättade att det här hade hänt. Och hon bara, oj, det var ju inte så bra. Vi ska ändra på det. Mm. Så kanske hon har gjort det. Men som sagt, alltså, om man vill sprida sin kunskap så ska man kanske också vara medveten om hur den sprids. Mm. Så det var lärdomen helt enkelt. Jättebra, ja. Exempel. Ja. Påminner ganska mycket om det på Västkuststiftelsen. Ja, exakt. Är det någon annan som vill säga någonting? Annars ska vi avsluta här. Sista chansen. Nej. Jag kommer mejla ut en länk till alla er som har varit med och även de som har varit anmälda som inte har dykt upp med vad man kan säga i webbinariet igen och med dokumentationen. Och så kommer en utvärdering till er också via mail. Och ni som vill kan stanna kvar här och prata länge med varandra. Vi stänger av inspelningen, men vi finns kvar en stund till så länge folk vill vara kvar och prata. Tack så mycket för att ni var med och bidrog till det här webbinariet. Jättekul att få ha webbinariet tillsammans med er. Vi ses en annan gång.